Och sen har vi ytterligare ett huvudförslag och partistyrelsens att-sats. Föreslår att Miljöpartiet för år 2020 inte tar ut någon avgift för medlemmar i Grön ungdom fram till det år det fyller 27. Ni som vill bifalla denna räcker upp er röstkort nu. Tack till ni som vill avslå detsamma räcker upp er röstkort nu. Tack till ni, jag finner bifall. Så, och sen har vi en ändring som har blivit huvudförslag och partistyrelsen yrkar bifall. Den föreslår att partiet för år 2020 tar ut avgift för stödmedlemmar i Gröna studenter och inte tar ut någon avgift för vanliga medlemmar i Gröna studenter. Ni som vill bifalla denna räcker upp er röstkort nu. Tack till er, ni som vill avslå den samma räcker upp er röstkort nu. Tack till er, jag finner bifall. Då var vi klara med även proposition om medlemsavgift. Då kommer vi in på nummer 3. Krävs stöd från fler medlemmar för att ta upp en motion. Här har vi ett huvudförslag från utskottet. Och PS yrkar också bifall. Att MPs kongressarbetsordning ändras så att motioner som bara stöds av medlemmar behöver stöd från 10 medlemmar för att behandlas av kongressen. Ni som vill bifalla denna räcker upp er röstkort nu. Tack till er, ni som vill avslå räcker upp er röstkort nu. Tack till er, jag finner bifall. Så, då är vi klara med även 03. Kommer in på 04 och här har vi inga förslag från utskottet och den kommer inte att behandlas. Sen har vi motion 05, kongress vartannat år. Yes, där har vi fått in en ordningsfråga och den har vi, det är nämligen så att motionären och PS och revisionen har talat sig samman om att det saknas en lösning på något väldigt väsentligt. Nu letar efter näst längst ner får vi besked om. Det var mycket diskussion på denna. Nu ska vi se, den är väldigt mörk. Ordningsfrågan lyder att få behandla tillägg för övergångsregel i det fall kongressen vartannat år bifalls med 2/3 majoritet och därmed börjar gälla genast. Och yrkandet som vi då i så fall behöver ta ställning till är att mandatperioden för nuvarande ledamöter i revisionsnämnden förlängs till kongressen 2021. Och nummer 2, att behov att fyllnadsval till revisionsnämnden uppstår under 2020 delegera till förtroenderådet att genomföra sådana val. Och detta är så avstämt mellan motionären och PS och revisionsnämnden. Så då börjar vi innan vi går in på beslut och frågar om ni vill väcka denna ordningsfråga. Ni som vill det, räck upp er röstkort nu. Tack till er. Ni som inte vill räcka upp er röstkort nu. Tack till er. Jag finner att ni vill det. Och sen har vi då tagit ställning till innehållet. Och jag tänker att de är beroende av varandra så att vi beslutar om dessa att-satser i klump. Jag vet inte riktigt hur jag ska få upp dem på skärmen. Ja, just det. Mycket bra idé. Vi gör så att ordningsfrågan kommer att lyftas när vi eventuellt har beslutat, för det är ju en logisk följd av motionen. Så att nu har vi valt att lyfta ordningsfrågan och jag kommer göra det i slutet om vi bifaller med 2/3 majoritet. Och då ska vi se. Då har vi ju huvudförslag och PS yrkar bifall på samtliga som ligger med i den här beslutsordningen. Ska vi ta dem i tur och ordning, bara så jag får rätt nummerordning, tänkte jag. Jag får inte rätt på klickmusen här. Jag vill gärna att vi ska ta dem i ordning, där har vi dem. Där har vi huvudförslaget från utskottet och som sagt bifall från PS. Att paragraf 7.2 i stadgarna ändras och att en gång per år ersätts med under udda antal år. Udda år. Årtal, förlåt.
Om det är kongressens mening att bifalla denna, räcker ni upp era röstkort nu? Det ska alltså vara 2/3 majoritet. Tack, ta ner. Ni som vill avslå densamma, räcker upp era röstkort nu. Tack, ta ner. Finna bifall med 2/3 majoritet. Votering. Tänker jag vi gör en omröstning då. Är det den? Nu går det bra att gå in och rösta. Det trillar fortfarande in röster här. Som ni vet har ni Votit-hjälparna längst ner ifall det skulle behöva någon hjälp med omröstningen i Votit eller annat. Är det någon som fortfarande röstar, viftar, så väntar vi en stund. Nej, det verkar som att alla som har möjlighet att rösta har gjort det. Nej, där fick vi ett nej. Då väntar vi en liten stund till. Där kom det in några till. Jag vill ta en banan, för jag ska inte äta den här i alla fall. Nej, skippa det. Har någon hjälpt mig med det? Det trillar fortfarande in röster, så jag väntar en liten stund till. Så där. Nu får man ropa om det är så att man inte har röstat. Det verkar som att det har avstannat. Då så. Då avslutar jag omröstningen. Jag kan visa här, va? Yes, det kommer på skärmen. Då har vi beslutat att bifalla denna med 150 röster och avslag 57. Jag finner därmed att vi har beslutat att bifalla att-satsen med 2/3 majoritet. Jag trodde vi skulle få ett tal där, men
då går vi istället vidare till kapitel 29 som är utskottets huvudförslag. PS yrkar bifall. Att 7.2 i stadgarna ändras så att under april, maj eller juni månad ersätts med under september, oktober eller november månad. Ni som önskar bifalla denna, räck upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Ni som vill avslå, räck upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Finner bifall med 2/3 majoritet. Och sen har vi ett tredje som huvudförslag, kapitel 30, att 7.5.2 i stadgarna ändras så att 15 januari ersätts med 30 april. Ni som vill bifalla denna, räcker upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Ni som vill avslå detsamma, räcker upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Finner bifall med 2/3 majoritet. Sen har vi Karlfeldt 31 som också är huvudförslag. PS yrkar bifall. Att 8.2 i stadgarna ges följande lydelse. Partistyrelsen ska kalla till extra kongress om förtroenderådet så beslutar eller om en majoritet av partidistrikten eller minst 10% av medlemmarna begär det hos partistyrelsen. Ni som vill bifalla detta, räck upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Ni som vill avslå detsamma, räck upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Finner bifall med 2/3 majoritet. Och sen har vi ytterligare ett huvudförslag. Det är Karlfeldt 32. Bifall från partistyrelsen. Att 9.1 i stadgarna ges följande lydelse. Revisionsnämnden består av 5 ledamöter som väljs på 2 år. Sammankallande utses bland ledamöter. Ni som vill bifalla denna, räcker upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Ni som vill avstå detsamma, räcker upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Finner bifall med 2/3 majoritet. Sen har vi en som heter Karlfeldt 33 som också är huvudförslag och PS yrkar bifall. Att sista meningen i 10.1 i stadgarna ges följande lydelse. Valberedningen väljs på 2 år. Ni som bifallar denna, räcker upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Ni som vill avstå densamma, räcker upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Finner bifall med 2/3 majoritet. Så, här går det undan. Har vi ytterligare ett huvudförslag och PS yrkar bifall. Karlfeldt 34. Att första meningen i 11.7 stadgarna ges följande lydelse. Språkrören väljs av kongressen på 2 år, dock högst 10 år i följd. Ni som vill bifalla denna, räcker upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Ni som vill avslå densamma, räcker upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Finner bifall med 2/3 majoritet. Så, och sen har vi Karlfeldt 35. Och det är huvudförslag, PS yrkar bifall. Att 12.1 i stadgarna ges följande lydelse. Partisekreteraren väljs av kongressen på 2 år, dock högst 10 år i följd. Ni som vill bifalla denna, räcker upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Ni som vill avstå densamma, räcker upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Finner bifall med 2/3 majoritet. Och sen har vi Karlfeldt 36. Huvudförslag och PS yrkar bifall. Att paragraf 13.8 i stadgan ges följande lydelse. Partistyrelsen föreslår verksamhetsplan med årsbudget för beslut av kongressen eller det år ordinarie kongress hålls, förtroenderådet, treårsbudget för riksorganisationen samt upprättar årsbokslut. Ej hålls, förlåt. Och det, jag läser om det. Partistyrelsen föreslår verksamhetsplan med årsbudget för beslut av kongressen eller det år ordinarie kongress ej hålls, förtroenderådet, treårsbudget för riksorganisationen samt upprättar årsbokslut. Ni som vill bifalla denna, räcker upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Ni som vill avstå, räcker upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Finner bifall med 2/3 majoritet. Vi ser så de kommer i rätt ordning. Vi hade Karlfeldt 37 också. Som även detta är huvudförslag och PS yrkar bifall. Att 15.2.3-4 införs i stadgarna med följande lydelse. 15.2.3. Att det år ordinarie kongress ej hålls behandlar de frågor som anges i paragraf 7.7.3
paragraf 7.7.4, 7.7.7 och 7.7.8. Och sen har vi 15.2.4, att i övrigt fatta beslut i de frågor som hänskjuts till förtroenderådet av kongressen eller partistyrelsen. Ni som vill bifalla detta, räck upp er röstkort nu. Tack, Tania. Ni som vill avslå detsamma, räck upp er röstkort nu. Tack, Tania. Jag finner bifall med 2/3 majoritet. Så, sen har vi några ändringsyrkanden som också blir huvudförslag i utskottet. Och som jag uppfattat det så har också PS yrkat bifall. Karlfeldt 55. Att paragraf 7.6 i stadgarna ändras så att 6 veckor före kongressen ersätts med 8 veckor före kongressen. Ni som vill bifalla detta, räck upp er röstkort nu. Tack, Tania. Ni som vill avslå detsamma, räck upp er röstkort nu. Tack, Tania. Jag finner bifall med 2/3 majoritet. Och sen har vi den sista, Karlfeldt 56, det som är huvudförslag. Och min uppfattning är att PS har yrkat bifall också. Så. Och här är då endast som övergång till vartannat år bifalls att paragraf 7.5.1.1 i stadgarna stryks. Ni som vill bifalla detta, räck upp er röstkort nu. Tack, Tania. Ni som vill avsluta samma, räck upp er röstkort nu. Tack, Tania. Jag finner bifall med 2/3 majoritet. Korrekt. Då tar vi ställning till ordningsfrågan. Den här. Jag tänkte det också. Jag ska se om vi kan tjoffa in den på skärmen här. En väldigt konstig formatering. Du menar typ. Så, nu hoppas jag den syns på skärmen. Yes. Då har vi beslutat att väcka den här ordningsfrågan om utifall att vi bifaller huvudförslaget och motionen. Och det har vi gjort. Så då lyfter jag alltså den här ordningsfrågan enligt ert beslut nu. Och då har vi tagit ställning till 2 att-satser som jag ser är beroende varandra, så vi behandlar dem tillsammans. Det är att-satsen att mandatperioden för nuvarande ledamöter i revisionsnämnden förlängs till kongressen 2021. Och att om behov av fyllnadsval till revisionsnämnden uppstår under 2020, delegerar till förtroenderådet att genomföra sådana val. Är det mötets mening att bifalla dessa att-satser, räck upp er röstkort nu? Tack, Tania. Är det mötets mening att avstå dem, räck upp er röstkort nu? Tack, Tania. Jag finner bifall. Vad ska jag säga, bara 2/3 majoritet? Ja, nu sa jag det. Ja. Med 2/3 majoritet. Så, då var den avklarad. Förlåt, vi behöver också den ordningsformen för att få in protokollet så att de att-satserna finns i bok. Ja. Tack. Så, ska vi städa undan den här. Och då är vi klara med dessa stadgeändringar i 05. Då har vi 10B06, förlängd motions- och nomineringstid till sista februari. Det är möjligen det sista vi hinner, sen ska vi väl rösta. Mm. Vi ser hur långt vi hinner här. Och det här är huvudslaget är alltså besvarat, tror jag, på båda. Mm. Då ska vi ta fram dem på skärmen, ska bara ta dem i rätt ordning här. Så, det här är så partistyrelsen, det är huvudförslaget att anse den här vara besvarad, det är partistyrelsens förslag naturligtvis. Och det gäller moderator 9, att motioner och nomineringar ska kunna skickas till MPs mejl enkelt med medlemmens mejladress som avsändare. Inte kräva behärskandet av vårt system, hemsideformulär eller dylikt, vilket i år inte fungerar med exempelvis Internet Explorer. Ni som anser att den här är besvarad, räck upp er röstkort nu. Tack, Tané. Ni som vill avslå den samma, räck upp er röstkort nu. Tack, Tané. Finner att ni anser den vara besvarad. Där har vi den. Så.
Och sen har vi ytterligare ett förslag om besvarat av moderator 10. Jag ska läsa upp den också. Att om kongresskansliet tvivlar på att mejlen kommer från undertecknarna ska kansliet kolla upp detta efteråt utan att insändandet ogiltigt förklaras. Ni som vill anse den här vara besvarad, räck upp er och skott nu. Tack, Tanja. Ni som vill avstå den samma, räck upp er och skott nu. Tack, Tanja. Jag finner att ni anser den vara besvarad. Så, det var allt vi skulle hantera på den här. Vi tror att vi hinner en till. Och nästa ändrade medlemsavgifter. Den har inga förslag så den kommer inte att behandlas. Och då har vi 10B08. Tydliga regler för lokala eftervalsprocesser. Och då har vi en ny att-sats. Vi tar dem i tur och ordning här. Det är alltså en ändring från partistyrelsen och där yrkar jag naturligtvis partistyrelsen bifall. Och det gör även det huvudförslaget från utskottet. Förslaget är att satsen lyder att normalstadgarna för partidistrikt respektive lokalavdelningar i samband med nästa stadgerevidering ändras på så vis att det i paragraf 10 fullmäktigegrupp under avsnittet uppgift införs ett nytt stycke efter uppräkningen av uppgifter med följande lydelse. Till sådana frågor av stor principiell betydelse som distriktsstämman medlemsmötet ska besluta om hör bildande av och avslutande av koalitionssamarbete med andra partier inklusive godkännande av samarbetsavtal, politisk ramöverenskommelse eller motsvarande. Distriktsstämman eller medlemsmötet kan istället besluta om mandat till distriktsstyrelsen eller styrelsen och eller fullmäktigegruppen som anger de ramar inom vilka dessa kan fatta sådana beslut i distriktsstämmans eller medlemsmötets ställe eller genom tillägg till dessa stadgar ange en annan ordning för fattande av sådana beslut. Ni som vill bifalla denna, räck upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Ni som vill avslå den samma, räck upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Jag finner bifall. Det var ju också 2/3 majoritet, men jag förstår det som att vi ändrar stadgarna vid ett senare tillfälle, enligt motionären partistyrelsen. Och sen har vi även ett huvudförslag som PS har skrivit och yrkat bifall på. Den lyder att normalstadgarna för partidistrikt respektive lokalavdelningar i samband med nästa stadgerevidering ändras på så vis att det i paragraf 11 allmänt om förtroendevala införs ett nytt stycke efter första stycket med följande lydelse. Vem partiet ska välja eller nominera till kommunala eller regionala förtroendeuppdrag beslutas av distriktsstämman eller medlemsmötet. För följduppdrag dit endast det som redan valt till ett visst annat uppdrag är valbar fattas beslut istället av fullmäktigegruppen. I brådskande fall där beslut inte kan anstå utan negativa konsekvenser för partiet får distriktsstyrelsen eller styrelsen besluta i distriktsstämmans eller medlemsmötets ställe. Vad som sägs i detta stycke gäller inte om annat anges i tillägg till dessa stadgar eller om distriktsstämman eller medlemsmötet i ett enskilt fall beslutar om en annan ordning. Ni som vill bifalla detta, räck upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Ni som vill avslå detsamma, räck upp er röstkort nu. Tack, Tanja. Jag finner bifall. Också med 2/3 majoritet, just in case. Så. Då hinner vi nu inte med, va? Och då ska jag hoppa då ska vi skifta i presidiet eftersom representanter från riksvalberedningen inte ska närvara när vi gör ett val till partistyrelsen och EGP. Så då, om Christian, vill du komma upp?
Men jag behöver nog... Ja, men det vi har diskuterat allt här. Då går vi in på punkten val av partistyrelse. Ni kan vara tysta gärna nu. Ja, det var därför. Då ska vi se. Då har ni valt två personer som är ledamöter av partistyrelsen. Det är de två språkrören. Ni valde Per Bolund och Isabella Lövin. Vi ska alltså välja 15 ledamöter av dessa 17. Som vi redogjorde för igår sent i plenum så kommer inte förslaget kompletteras av RVB. Det har inte gått att ha ett beslutsmässigt möte med kort varsel sent igår kväll. Vilket innebär att riksvalberedningens förslag omfattar 14 ledamöter. Ni ska välja 15. Och då ska vi, tänkte jag att vi bara går igenom vilka vi har att välja på. Och sen ska jag berätta hur själva valet går till. Då är det så här att de som står valberedningen på nu i Votit. Det är riksvalberedningens förslag. De personerna som det står möteshandlingar på, det är övriga kandidater. Nu kommer de här komma i en lite annan ordning än vad vi normalt har presenterat dem, men så får det vara. Då är riksvalberedningens förslag Jakob Delunde, Emma-Li Jansson, Rasmus Ling, Karin Thomasson, Max Troendle, Britta Wessinger, här står det valberedning. Det här stämmer inte, det är inte valberedningens förslag, ska vi se. Janine Alm Eriksson, Alice Bakunke, Manuel Cortes Acero, Jenny Lundström, Linus Pettersson Laxo, Marlene Tamlin, Henrik Ölvebo, Torbjörn Nilsson. Ja, det var de som var riksvalberedningens förslag. Övriga kandidater är då Peter Söderlund, Janine O'Keefe, Göran Larsson, Karl Ståle, Bertil Lundgren, Margareta Randvall, Madeleine Norman, Aron Knivström, Anna Hansson. Tina Valenius, Tina En, Micke Seid, Mia Sköld, Maja Ramström, Magnus P. Wolin. Och ni har fått presentationer av alla, det fick ni i fredags vid lunchtid. Då kommer det här valet ske i Votit. Det har stått tydligt i dagordningen och funnits med de utskickade handlingarna. De andra personvalen gjorde vi ju på papper, det är språkrör och partisekreterare. Det här kommer ske genom... Ja. Jag kommer vänta och starta omröstningen tills det står rätt på den personen. Men jag tänkte fortsätta berätta hur själva valet ska gå till. Det här sker med den valmetod som vi kallar för duttröstning i Votit. Det betyder att man ska dutta. Man väljer ett antal kandidater helt enkelt. Och då är det lägsta antalet enligt arbetsordningen det att ni ska välja minst hälften av det antal som ska väljas. Det är 15 vi ska väljas nu av praxis och gammal hävd så avrundar vi nedåt så ni ska rösta på minst 7 personer. Så ni ska kryssa minst 7 i den här kandidatlistan. Ni får kryssa upp till 15. Mellan 7 och 15 kandidater. Ni väljer hur många av dem. Det är inte en rangordning. Många i partiet är vana att använda IRV men det är inte en fråga som är uppe för kongressen för det regleras i arbetsordningen vilken valmetod som används. Vi ska också säga att vi tillämpar könskvotering när vi väljer organ. Det betyder att det ska vara minst 40% av vardera kön.
Och det är av hela organet, så då blir det inklusive språkrör. 40% av 17, det är 6,8 någonting. Och det går ju inte att dela en person. Så att vi avrundar det uppåt. Det betyder att minst 7 personer av vardera kön. Mest sannolikt så kommer valresultatet stämma med stadgans könskvotering. Men vi vet inte det. Det som händer när vi gör det här i Votit är att valresultatet är ju färdigt direkt när jag avslutar omröstningen. Det betyder att om ni kommer se på skärmen, det är inte med säkerhet de valda, utan det är valresultatet. Sen kommer kongress... kommer jag ha hjälp med att gå igenom resultatet och se att det stämmer överens på stadgans skrivningar om könskvotering, och sen redogör vi för vilka som har blivit valda. Det är med andra ord inte säkert att valresultat, de då 15 med mest stöd, är samma sak som vilka 15 ni har valt. För det kommer tillämpa könskvotering. Är det några frågor på det här nu? Ja. Då tar vi det igen. 17 ledamöter i partistyrelsen som helhet, det är inklusive språkrör. Ni ska välja 15 i och med att ni redan har valt 2 språkrör. Regeln om könskvotering 40%, den tillämpas på organ, så det är partistyrelsen som helhet inklusive språkrör. Hur många ni ska kryssa, där står det att ni ska kryssa minst hälften av det antal som ska väljas, står det i arbetsordningen. Och ni ska ju välja 15, så det betyder att ni ska kryssa minst 7. Det är därför jag förstår att det här blir rörigt. Det blir 2 olika saker. Könskvoteringen tillämpas på helheten, då det är inklusive språkrör. Hur många ni ska kryssa tillämpas på det antal som ska väljas just nu, och det är 15. Så det är olika saker. Men ni väljer 15, ni ska maximalt kryssa 15. Ja. Kan vi få någon som springer med en mikrofon om det är några snabba frågor nu på hur det här går till, så att det blir tydligt för alla? Och jag vill påminna då om vi gör så att vi inte har några pläderingar nu eller något sånt, utan det tillåter vi inte, utan nu är det bara frågor om formen, hur själva valet ska gå till. Det såg ut som att vi var på gång med en mikrofon. Det var en person här borta. Det är dags att ta upp en ordningsfråga som jag uppfattar inte har... Ordningsfrågor ska komma in skriftligt. Jag trodde det var en fråga om processen och hur valet ska gå till. Processen är att det finns en... Ja, men ordningsfrågor ska inkomma skriftligt. Så är arbetsordningen skriven. Det är jättetydligt. Så då får vi be er att avsluta inlägget och skriva ner det istället. Det är samma för alla. Jag trodde det var rena frågor nu. I vårt parti längre. Jag måste säga att det finns inga 60-åringar, det finns bara ungdomar. Ja, men det är plädering. Nu stänger vi av den mikrofonen, för det är plädering om vilka ni ska välja. Det är inte på några omständigheter okej, och det sa jag innan vi gav er micken. Tack så mycket. Nu kommer revisionsnämnden här. Karin är jag annars. Men det är inte hälften. Stadgan säger minst 40% av respektive kön. Men du, hur många de ska kryssa? Du säger att de ska kryssa 7. Det är så Therese att faktiskt se.
står ju ett minst. Ja. Då ska vi se, då kan vi ha tystnad i salen igen. Ja. Här är det en förvirring för att det vi har tydligen på många kongresser har vi tolkat det här med att man ska rösta på minst hälften, eller vad säger jag, hälften av det antal som ska väljas. Det har avrundats nedåt i omröstningarna, men så som arbetsordningen är skriven så står det: varje röstande sätter på sin valsedel ett kryss framför ett antal kandidater som är som minst lika med halva det antal poster som ska tillsättas, som är mest lika med hela detta antal. Och vi har konverserat nu med revisionsnämnden så vi tolkar det här som minst då, att ni ska kryssa minst 8. Ja. Yes! Det var glädje hos partistyrelsen över denna tolkning. Hos dig personligen, okej. Okay. Hur många ni ska rösta och könskvotering var olika saker. Men det är alltså minst 8 av respektive kön och det är minst 8 ni ska kryssa. Max ska ni kryssa 15 kandidater. Och det var det här vi justerade nu. Minst 8. Det var det vi kollade mot arbetsordningen en extra gång och kollade vad revisionsnämnden gjorde för tolkning av den. Kanske ändå inte helt glasklara skrivningen. Ja. Nej, det är en jättebra fråga. Behöver man könskvotera när man röstar? Nej, det måste man inte. Utan det är ju när vi har ett resultat så könskvoteras resultatet. Så det sker ingen könskvotering av röstningen så att säga. Utan det är resultatet som könskvoteras för att få fram vilka som har blivit valda. Så, är det några frågor om formen av valet? Nej. Då tänker jag att vi kan starta en omröstning så kommer den dyka upp alldeles snart. Ja, jag skrev tvärtom. Nej. Okay. Är den justerad så att det är kryssa? Ja, då är omröstningen igång i Votit. Och jag påminner om att man kan få hjälp av Votit-hjälparna här nere om man då har några problem med omröstningen. Nej, det kommer inte stå inne i och själva omröstningen vilka som är valberedningens förslag. Det var en av de anledningarna till att jag gick igenom det muntligt. Man kan klicka upp här. Vi kommer inte kunna se samtliga kandidater samtidigt på skärmen. Jag kan läsa igenom det här en gång till. Det finns en PowerPoint från presentationen. Ja, det finns, ja, men har jag PowerPointen här? Okej. Då ska vi se. Presentationer. All right. Okej, vi kan få upp en PowerPoint-slide med denna information. Där har ni samtliga kandidater. Och det fetstilta är då, de fetade namnen, fetstilta här är valberedningens förslag. Ja, och Märta har ju blivit vald till partisekreterare så hon är inte längre valbar. Ja, men du justerade det namnet som vi behövde ta bort. Så, då är det en korrekt lista. Det är de här kandidaterna som finns.
Det går inte tekniskt att rösta nu på färre än 8 eller fler än 15. Det går inte att avlägga ogiltiga röster helt enkelt. Men igår så lyckades ni göra 100% giltiga röster till partisekreterarvalet, så det var faktiskt imponerande. Även utan tekniska hjälpmedel. Stämmer inte det här på ordningen? Nej. Ja. Nej, men vi får ta bort sliden om en stund. Är det personer som fortfarande röstar nu i salen? Ja, det var mer än en kan vi konstatera. Är det så att man har något tekniska problem så har vi votit hjälparna där nere. Det här generaltipset som vi kom med igår, det är också att man hittar man inte omröstningen ska man ofta bara uppdatera sidan. Men det verkar inte vara något sådana problem, för det är kanske det första man märker i så fall. Det tar ju lite längre tid att rösta när det är 15 som kan upp till 15 som ska väljas här än när ni normalt röstar mellan 2 eller kanske 3 att-satser. Så här är det. Jag kan ju kolla hur många som har avlagt sin röst, men inte samtidigt jag har en PowerPoint-slide uppe. Så jag frågar, finns det behov av att ha PowerPoint-sliden uppe? Ja. Då väntar vi. För då gissar jag att det är en anledning till det att man just håller på och ska rösta.
röstat. Okej, kan vi få tystnad i salen? Nu såg vi att det är 91% som röstat, det är 230 ombud. Det är folk som röstar, ja. Fantastiskt, det betyder att vi kommer att ha ett väldigt högt valdeltagande i valet till partistyrelsen. Nu är det 242 ombud som har röstat. Nu är det 243 ombud. 244. Plötsligt kommer någon ropa bingo. Nu är det väsentligt fler som har röstat i val till partistyrelsen i någon av de andra omröstningarna vi har haft inne i Votit. Bingo är noterat och ska åtgärdas. Jag ska se. Är det någon nu i salen som fortfarande håller på och röstar? Ja, det är några som vinkar där. Då väntar vi in er. Det verkar inte vara teknisk support utan mer beslutsångest. Precis. Då ska vi se, då har 250 ombud röstat i omröstningen. Jag fick någon siffra förut på hur många som har hämtat ut röstkort som jag tror var 256 eller något sånt. Men det kan vara någon som inte är här på söndagen eller avvikit eller väljer att avstå i valet. Är det någon nu som fortfarande håller på och röstar? Är det någon person nu som fortfarande röstar i partistyrelsevalet? Det verkar som att jag kan avsluta omröstningen. Och då påminner jag om att det resultat som ni nu kommer kunna se i Votit är ett valresultat, men det är inte nödvändigtvis samma sak som vilka som är valda. Nu ska vi se om jag får bort... Det här är alltså inte säkert samma sak som de som är valda. Vi får återkomma till det. Men ert valresultat är Alice Bah Kuhnke 223 röster, Jakob Dalunde 209 röster, Janine Alm Eriksson 203 röster, Karin Thomasson 192 röster, Max Troendle 190 röster, Manuel Cortez Acero 188 röster, Jenny Lundström 186 röster, Marlene Tamlin 185 röster, Magnus P. Wolin 183 röster, Linus Pettersson Laxo 181 röster,
Rasmus Ling 178 röster, Britta Wessinger 170 röster, Emily Jansson 170 röster, Henrik Ölvebro 161 röster, Torbjörn Nilsson 153 röster, Tina En 109 röster, Janine O'Keefe 58 röster, Micke Seid 51 röster, Aron Knivström 47 röster, Madeleine Norman 35 röster, Karl Ståle 32 röster, Mia Sköld 30 röster, Peter Södlund 28 röster, Anna Hansson 24 röster, Tina Valenius 19 röster, Margareta Randvall 13 röster, Göran Larsson 12 röster, Maja Ramström 10 röster, Bertil Lundgren 9 röster. Så har ni röstat. Då ska vi bara kolla igenom könskvoteringen, så kan vi alldeles strax återkomma också till vilka som är valda. Vi har kollat igenom det här snabbt. De grönmarkerade ska vara de som är också valda. Jag ska läsa upp namnen. Men det är, med andra ord, det är ju 8 personer som är definierade som män och 7 personer definierade som kvinnor här. Och inklusive hela partistyrelsen så blir det ju då istället 9-8 istället för 8-7. Ja, och det betyder att ni till partistyrelse har valt Alice Bah Kuhnke, Jakob Dalunde, Janine Alm Eriksson, Karin Thomasson, Max Troendlé, Manuel Cortés Acero, Jenny Lundström, Marlene Tamlin, Magnus P. Wolin, Linus Pettersson Laxo, Rasmus Ling, Britta Wessinger, Emily Jansson, Henrik Ölvebro och Torbjörn Nilsson. Då ska vi göra ungefär samma sak en gång till. Inte till partistyrelsen dock, för de är färdiga med. Vi ska välja först delegater till EGP-rådet och därefter ersättare till EGP-rådet. Det här görs precis som på tidigare kongresser i 2 separata val. Först väljer vi delegaterna, sen väljer vi ersättarna. Jag vet att det kommer uppfattas som krångligt och det är i stor utsträckning ungefär samma kandidater. Men det är så vi brukar göra det här. Och då kommer det vara så att ni ska dutta i val av EGP-delegater. Ska ni dutta minst 2 och dutta max 4 personer när ni väljer, eller kryssa kan man säga. Och då kan vi bara återigen läsa upp vilka som kandidaterna är. Ja, nu höll jag på att missa en kandidat. Valberedningens förslag är Magnus P. Wolin, Vanja Kaufman, Alice Bah Kuhnke och Charles Berkov. Och övriga kandidater är Maria Färm, Madeleine Norman, Hans Andersson och David Westson. Så, vi ska se om vi har en motsvarande slide här också. Så kommer det sen också komma själva omröstningen. Ja. Och sen kommer ni till ersättarna, så är det några andra kandidater. De kan inte rösta på nu. De kandiderar inte till ombud. Eller ja, ordinarie delegater om man ska säga. Ja, det är Alice Bah Kuhnke, Charles Berkov, Vanja Kaufman, Magnus P. Wolin. Det är valberedningens förslag. Övriga kandidater ser ni i högerspalten. David Westson, Hans Andersson, Madeleine Norman, Maria Färm. Nu ska vi starta själva omröstningen. Ja, jag inte sa att valet hade startat, för jag var tvungen att få göra om den.
Kan vi få hjälp att starta en ny omröstning? Den där var, man ska rösta på minst 2 personer och max 4 personer. Den som fanns upplagd före vi var inställd på att rösta på upp till 8 kandidater. Nu var det någon som ropade någonting. Det är lite svårt. Det är en väldigt stor sal det här. Det är lite svårt att höra. Vad blev slutsatsen? Det kommer komma en ny omröstning inom kort som är korrekt. Och det var därför jag sa att omröstningen inte hade startat. För jag själv ville kolla igenom hur den var upplagd. Men det var några som hann notera att det fanns en rent digitalt. Men vi kan kalla det för en hypotetisk omröstning. Den har egentligen inte funnits. Samtidigt. Jag ska bara... Ja, och då är det en omröstning startad. Det är samma som tidigare att man i Votit inte ser valberedningens förslag. Men ni har det på skärmen och det är vänsterspalten. Det är Alice Bah Kuhnke, Charles Berkow, Vanja Kaufman, Magnus B. Wohlin. Högerspalten är de övriga kandidaterna. De i mitten, det är kandidatet till ersättare. Så de kan ni inte rösta på just nu. Och omröstningen är startad. Vi har redan över 200 röstande ombud. Så att ni har fått upp rutiner nu. Någon skrek vänta, jag hade inte tänkt avsluta omröstningen ännu. Men jag ville mest berömma att ni var snabba. Då närmar vi oss det antal röstande vi hade i val till partistyrelsen. Så fråga nu om det är någon som inte har hunnit rösta. Är det någon nu i salen som vill rösta i val till delegater till EGP-rådet som inte har hunnit göra det? Jag hör ingen som protesterar så jag tror att jag kan avsluta omröstningen. Okej, det är lite oklart varför det är 5 stycken staplar som är grönmarkerade. Ni ska välja 4, så att de ni har valt då är Alice Bah Kuhnke, Magnus P. Wohlin, Charles Berkow och Vanja Kaufman. Så...
Då ska vi även välja ersättarna. Nu är det på gång en omröstning även där alldeles strax. Men ni ska få upp kandidaterna också igen. Ska vi se. Då är valberedningens förslag istället de i mittenkolumnen. Gustav Fridolin som första ersättare. Janine Alm Eriksson som andra ersättare. Och Elisabeth Falkhaven som tredje ersättare. Övriga kandidater är David Westson, Hans Andersson, Madeleine Norman och Maria Färm. Och den här gången så är det alltså tre som ska väljas. Så att ni ska, med tanke på att vi redde ut den här, om hälften avrundas uppåt eller neråt så ska ni alltså dutta, det ska väljas tre. Så ni ska dutta två eller tre personer, eller kryssa, två eller tre. Och valresultatet kommer ut efter röstsiffrorna avgöra i vilken ordning de här träder in som ersättare. Riksvalberedningens förslag är alltså Gustav Fridolin som första ersättare, Janine Alm Eriksson som andra ersättare, Elisabeth Falkhaven som tredje ersättare. Övriga kandidater David Westson, Hans Andersson, Madeleine Norman, Maria Färm. Då tror jag att jag kan starta en omröstning också. Då ska omröstningen vara startad. När två personer skriker rakt ut samtidigt så är det svårt för presidiet att uppfatta saker. Hade du en grej i mitten här först? Nej. Precis. Arbetsordningen säger vilken valmetod vi ska ha när vi väljer organ. Den säger att vi ska ha sån här duttomröstning. Många i partiet är ju vana att man använder till exempel IRV, Instant Runoff Voting, i många val. Där man istället rangordnar kandidater. Det är inte denna valmetod som arbetsordningen säger att vi ska tillämpa. Vi följer arbetsordningen. Så att ni kan inte själva välja, ni kan inte rangordna mellan de här ersättarna. Utan det kommer valresultatet som avgör vilken ordning de kliver in. Det är en effekt av arbetsordningen kan man säga som den ser ut. Sen var det någon annan där som ropade först. Vi väntar med Kami här på den sidan. Ja. Ja. Då är det, de är ju inlagda som attsatser egentligen i Votit. Och då står det uttryckligen där på riksvalberedningens förslag. Samma sak som ni har på PowerPointen. I vilken ordning riksvalberedningen har föreslagit dem. Gustav Fridolin som första ersättare, Janine Alm Eriksson som andra ersättare, Elisabeth Falkhaven som tredje ersättare. Det är också så det står i Votit om någon tycker det är förvillande. De som det inte står något om ersättare på i själva omröstningen, det är alltså de övriga kandidaterna. Ja. Blev det tydligt? Det har ingen betydelse för vem som blir vald eller i vilken ordning de sen kommer att inträda. För det är valresultatet som avgör. Ja. Bra. Ja, då har vi passerat antal röstande tror jag som det var i val av delegater till EGP-rådet nu när vi väljer ersättare. Så jag frågar om det är någon mer nu i salen som vill rösta i val av ersättare. Det är någon nu som håller på att rösta det här valet och inte har gjort det? Nej, då verkar det som att jag kan avsluta omröstningen. Nu är det här fel omröstningen. Det var den till ordinarie. Nej, det är upplagt på samma dagordningspunkt. Nej, det är inte den.
Okej, okay. Av någon anledning har den fått fel tidsstämpel, så den går inte att visa som visar senaste omröstningen. Men ni kan själva kolla på den i Votet, och jag kan också göra, nu ska vi se. Jag kan dra över, det går inte att dra bara det fönstret. Dra över fönstret syns adressen, men det ska vi inte göra. Ja, valet är så här. Ni har valt till första ersättare Gustav Fridolin, andra ersättare Maria Färm, tredje ersättare Janine Alm Eriksson. Då är vi färdiga med val till partistyrelse och val till EGP-rådet. Vi har ett till val. Ja, och då är det alltså val till riksvalberedningen, och där så har ju varje län är det va? Eller regionavdelning eller valkrets föreslagit kandidater, så vi ska egentligen mest bara konfirmera det valet. Och de som är föreslagna är Björn Gustafsson från Blekinge, Ingmarie Nilsson från Dalarna, Lisbeth Bokelund från Gotland, Inger Körling från Gävleborg, Svein Henriksen från Halland, Katrin Wissing från Jämtland, Eva Ekenberg från Jönköping, Jonas Lönn från Kalmar, Sverre Dahlstedt Eriksson nominerad från Kronoberg, Annika Eriksson från Norrbotten, Louise Arndt från Skåne, Malmö, Ove Johansson, Skåne Södra, Roland Tord från Skåne Norra och Östra, Sofia Kamlund från Skåne Västra, Gabriel Gersvold från Stockholms stad, Lennart Olsen från Stockholmsregionen, Carl Frick, Södermanland, Klara Elström, Uppsala, Jesper Johansson, Värmland, Anders Rolin, Västerbotten, Birgitta Skoglund från Västernorrland, Mikael Wilbaste från Västmanland, Katrin Lundgren från Västra Götaland, Göteborg, Bengt Bivrin från Västra Götaland, Norra, Marianne Josefsson, Västra Götaland, Södra, Ulrika Frick, Västra Götaland, Västra, Jeanette Leinonen, Västra Götaland Östra, Helena Bosved, Örebro län, Johan Bergstedt, Östergötland, Niklas Westlander, Grön Ungdom Riksorganisation, Filip Lands, Gröna Studenters Riksorganisation och Else Lundin från Gröna Seniorers Riksorganisation. Jag ställer bifall mot avslag helt enkelt. Ni som vill välja dessa till riksvalberedning räcker upp era röstkort nu. Tack, ta ner. Och ni som... Nej, ja, förlåt. Det saknas en kandidat. Ja, Grön Ungdom har två kandidater och den andra är Petra Elf. Så när vi bifaller detta så ingår även hon som en del av den här. Okej, och vi tar det per akklamation och inte med röstkort. Så jag frågar, så kan ni svara ja om ni håller med. Kan vi välja dessa till riksvalberedning? Ja. Jag finner dem valda. Och då så finns ett förslag om att fastställa Katrin Wissing till sammankallande i riksvalberedningen. Kan vi välja Katrin till sammankallande? Då finner jag Katrin vald. Grattis! Bra. Så. Mm. Då fortsätter vi med besluten där vi var senast, det vill säga på kapitel 10. Ska vi se. Och jag tänker så här, att medan jag fortfarande sitter, medan Louise sätter sig, så kan vi ta det som gäller valberedningen. Och jag tänker att jag klubbar dig med att Louise sitter där och kan anses jävig. Och då ser vi att i motion 10b13, valberedningens uppgift och arbetsordning, så finns det inga yrkanden som har vunnit stöd i utskottet. Så vi bara noterar att den har fallit. Och sen har vi 10b14 och
Där är utskottets huvudförslag, Karlfeldt-57, och det lyder att uppdra åt partistyrelsen att efter samråd med riksvalberedningen återkomma till kongressen med ett förslag på hur riksvalberedningen kan reformeras i syfte att åstadkomma ett effektivare valberedningsarbete och en starkare förankring hos kongressen. Jag ställer, och det är också någonting som partistyrelsen har yrkat bifall till. Jag ska bara kolla, dubbelkolla hur de andra att-satserna ser ut här så att det inte är... Just det, de står emot varandra där. Sen har vi också förslaget 45 och 46 som jag klickade fram nyss. Och då börjar jag med, vi tar bort den där så länge. Och så tar vi bort den och klickar fram dem så att den kommer före den. De andra två, nej, nu kommer de ändå i fel ordning, men skitsamma. Valberedningen består av 11-15 ledamöter, varav en sammankallade. Dessa väljs av kongressen bland de kandidater, en vardera som nominerats från varje riksdagsvalkrest samt från Grön ungdom, Gröna studenter och Gröna seniorer. Beslut om nominering fattas av det högsta beslutande organet i respektive partidistrikt och organisation. Och att 10.2 i stadgarna ges följande lydelse. De kandidater som nominerats till valberedningen men inte valts av kongressen utgör valberedningens nomineringskommitté med uppgift att fungera som referens- och förankringsgrupp för valberedningen samt som ansvariga kontaktpersoner i sin nominerande organisation. Så de här två som är på skärmen nu, det innebär alltså att vi på den här kongressen beslutar om en förändring i stadgarna. Medans det som är, och det här har återyrkats men är inte huvudförslag. Huvudförslaget är alltså det här som har vunnit gillande både av partistyrelsen och av utskottet. Att uppdra till partistyrelsen att återkomma till kongressen i frågan. Så jag tänker att vi ställer de två mot varandra. Då är det alltså Karlfeldt 57 mot både Karlfeldt 45 och 46. Och ni som av de här två alternativen, alltså först utredning eller ändring nu, föredrar utredning eller förlåt, ja, att återkomma, partistyrelsen återkommer, räcker upp era röstkort nu. Tack, ta ner. Och ni som föredrar ändring direkt, räcker upp era röstkort nu. Jag finner att ni av de två föredrar att partistyrelsen ska återkomma. Och därmed så kan vi anse att de här två är avslagna. Så. Och då ställer jag huvudförslaget bifall mot avslag. Ni som vill bifalla yrkande Karlfeldt 57 sträcker upp era röstkort nu. Tack, ta ner. Och ni som vill avslå, jag finner bifall. Gott, smidiga ni är. Då har vi klarat av de besluten. Ska vi se, här är mycket papper vid det här laget. Så. Då hoppar vi tillbaka i ordningen och... Det vi inte har hanterat innan vi gjorde valen, det är ju då 10B09, stadgärning gällande politiskt tillsatt tjänsteperson, man. Och då är det ingenting som finns kvar att yrka på där, så den kommer vi inte att behandla eller att besluta om. Sen har vi även 10B10, organiseringen av organ som arbetar med internationella ärenden. Även där har allting fallit i utskotten och den kommer inte behandlas i plenum. Däremot har vi en att-sats under 10B11. Miljöpartiets etiska regler i kandidatkontakt ska stärkas. Och där har vi ett huvudförslag från utskotten. Och det är partistyrelsens förslag. Och det är att en ny att-sats som lyder att partistyrelsen får i uppdrag att anta etiska riktlinjer för partiet internt och externt förtroendevalda. Ni som vill bifalla detta, räcker upp er röstkort nu. Tack, Tania. Ni som vill avslå detsamma, räcker upp er röstkort nu. Tack, Tania. Finna bifall. Så, och den här är ju nämnd och den här är hanterad utmärkt. Och även den tog vi alldeles nyss. Då har vi 10B15. Och då har vi ett huvudförslag från utskottet och det är även då partistyrelsens förslag till att anse denna vara besvarad. Och så ska vi
få fram den på skärmen så att ni vet vad ni beslutar om. Där har vi den, jag läser upp den. Att i det distrikt lokalföreningar som har medlemsomröstningar som styr den slutgiltiga listsättningen så ska valberedningen ändå ansvara för att följa MPs principer om representativ representation med jämn könsfördelning och mångfald. Detta ska även gälla för listornas toppkandidater. Partistyrelsen ska ges i uppdrag att utreda hur detta på bästa sätt utformas, till exempel genom ändringar av stadgar eller andra lämpliga åtgärder. Huvudförslaget och partistyrelsens förslag är besvarat. Är det de mötes mening att anse denna vara besvarad? Räck upp er röstkort nu. Tack, Tanea. Vill ni istället avslå den? Räck upp er röstkort nu. Tack, Tanea. Finner att ni anser den vara besvarad. Så, det var det hela på kapitel 10. Bra jobbat. Då ska vi gå över på B2, eller 2B. Det är dags för Johan. Och då är min kollega Johan på G-upp för att ta den. Så där, då ska vi dra igång med 2B, demokrati, migration och lika rätt. Så, då har nog snart sorlet tystnat så vi kan gå in på utskottet. Nu är det ju i det här utskottet som motionerna om altruistiskt värdmödraskap och surrogatmödraskap ligger. Och vi kommer ju börja med dem eftersom att de ligger först. Jag är väl medveten om att det är känsliga frågor här i salen och det är därför extra viktigt att vi lyssnar ordentligt, att vi inte skriker rakt ut och att vi tar besluten i lugn takt så att alla hänger med. Jag ska försöka göra så likt som möjligt som man gjorde på utskottet igår. Det innebär att vi delvis kommer att saxa mellan motionerna eftersom att det är att-satser som så tydligt står emot varandra. Det innebär att ni inte kommer kunna få se bägge att-satserna på tavlan eller på skärmen bakom, men jag kommer att läsa upp och jag utgår från att ni alla har utskottsprotokollen också redo. Det kommer att framgå väldigt tydligt när vi kommer dit också, just för att det är att-satser som så tydligt står emot varandra. Det är inte rimligt att inte behandla dem tillsammans. Utskottet igår började även med en att-sats som upplevdes som inte så kontroversiell. Och jag tänker att vi ska se om vi kan börja med den nu också. Och den att-satsen är en del av huvudförslaget från 2B01 och det är Karlfeldt 53 som avses här. Denna inledde man, om jag minns rätt, med att ta i utskottet och den bifölls där som huvudförslag. PS har inte tagit ställning i frågan. Den att-satsen lyder att Miljöpartiet, oavsett vad som sker avseende surrogat-värdmödraskap inom Sverige, ska verka för att lagstiftningen anpassas så att den rättsliga otrygghet som idag drabbar barn födda genom surrogat-värdmödraskap i utlandet försvinner och att allt sånt som folkbokföring, vård och social omsorg därmed fungerar som det ska. Kan vi inleda med att ta den att-satsen, ni som räcker upp era röstkort upp med händerna? Tack, ta ner. Och ni som vill avstå, ni som inte vill inleda med den räcker upp era röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner att vi ska inleda med den. Det kom in ett önskemål om att vi ska klistra in förslagen i ett separat dokument så att de ändå ska gå och se. Och det ska vi försöka lösa. Vi är inte där än.
Det är ett fullt rimligt begärande. Så, då kommer jag ställa denna Karlfeldt 53 som jag just läste upp, bifall mot avslag. Det är ingen kontrapropositionsvotering, det här yrkandet står för sig självt. PS har som sagt inte tagit ställning, men det är utskottets huvudförslag. De som vill bifalla Karlfeldt 53 räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Och de som inte vill bifalla det, tack, ta ner. Jag finner bifall. Så, och då är det dags att börja ställa de övriga att-satserna mot varandra. Och då ska vi ta en kort teknisk paus för att få i ordning det så vi kan visa allting samtidigt. Och jag ber er att inte börja prata allt för högt med varandra utan avvakta så kommer vi snart till det hela. Så där. Nu hoppade vi över till 2B02 och nu ska jag ställa att-satserna som rör kommersiellt surrogatmödraskap mot varandra. De ligger endast i 2B02 och finns inte någon motsvarighet i 2B01. Och då är det dels partistyrelsens förslag som även är utskottets huvudförslag. Att MP tar ställning för att svensk lag fortsatt inte tillåter så kallat kommersiellt surrogatmödraskap i Sverige. Sen finns även motionärens förslag, som alltså föll i utskottet när den ställdes mot partistyrelsens förslag. Att MP tar ställning mot kommersiellt surrogatmödraskap. Skillnaden är att Aida Badeli 3, motionärens förslag, är ju ett allmänt förslag. Det tar inte ställning för bara till Sverige. Medan det första förslaget rör just vad som gäller inom Sverige. Jag kommer ställa de två mot varandra. Det vinnande bifall mot avslag. Och detta rör alltså kommersiellt surrogatmödraskap. Vi är inte inne på det altruistiska än. Och då kan ju nämnas då så att vi inte är otydliga att Aida Badeli 3 är återyrkat. Det följer utskottet men det är återyrkat. Så jag kommer ställa de två mot varandra. Det vinnande bifall mot avslag. Kan vi jobba så? Upp med röstkorten. Tack, ta ner. Någon däremot? Upp med röstkortet. Tack, ta ner. Finna att vi kan jobba så. Och jag läser upp dem igen. Huvudförslaget från utskottet och som är PS förslag är att Miljöpartiet tar ställning för att svensk lag fortsatt inte tillåter så kallat kommersiellt surrogatmödraskap i Sverige. Det återyrkade förslaget lyder att Miljöpartiet tar ställning mot kommersiellt surrogatmödraskap. De som bland dessa två föredrar partistyrelsens förslag 12 räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Och de som bland dessa två föredrar Aida Badeli 3 räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner bifall för partistyrelsens förslag 12. Att partistyrelsens förslag 12 mellan dessa två är den ni föredrar. Det var väldigt tydligt. Bra. Så, och då nu ska vi ta ställning till det här förslaget. Om det är detta ni vill ställa er bakom. Och det är vi kommer ställa den bifall mot avslag. De som vill bifalla det som står på skärmen nu, partistyrelsen förslag 12, räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Och de som vill avslå detsamma räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner bifall. Så, då har vi jobbat oss igenom det här. Jag ska bara kolla mina egna anteckningar så vi inte missar något. Så, och då, nu kommer vi in på där vi kommer att ställa saker från de olika mot varandra. Vi ska stänga av micken lite.
Utmärkt. Teknikens under. Det är ju fantastiskt. Så, och då är det alltså i det här fallet två återyrkade yrkanden som vi ställer emot varandra. Bägge de här föll i utskottet, men de står också mot varandra. Så jag kommer ställa bägge två mot varandra. Det vinnande av dem, bifall mot avslag. PS har alltså i bägge fallen yrkat avslag på de här bägge till fördel för sin egen att-sats. Jag är osäker på om vi kan lösa det, men jag kommer läsa upp dem och noggrant förklara. Och det är ganska enkelt att förstå skillnaden mellan dem. Den är extremt tydlig. Yrkandet var i Adam 2, det översta. Det lyder att MP verkar för att ett reglerat altruistiskt värdmödraskap blir möjligt i Sverige. Aida Badeli, nu är det väldigt mycket spring här. Det finns också en fördel i att vänta tills proppordningen är uppläst, så kommer det att lösa sig. Jag börjar om. Vad är Adam 2? Att MP verkar för att ett reglerat altruistiskt värdmödraskap blir möjligt i Sverige. Kommer att ställas mot Aida Badeli 4. Att MP tar ställning mot altruistiskt värdmödraskap. Det ena är alltså för, det andra är emot. Det vinnande av dessa två kommer sedan ställas bifall mot avslag. Och bägge yrkandena föll alltså i utskottet och PS har yrkat avslag på dem. Hängde ni med? Bra. Nu ska vi se om vi ändå kan lösa det med lite större storlek. Det är mycket man inte vet om ett av sina absoluta favoritprogram på datorn. De frågorna som kom in rörde precis det jag just läste upp, hur vi ska ställa propositionsordningen. Jaha. Okej, jag hade missuppfattat hur man gjorde i utskottet. Där ställde man dem inte mot varandra utan tog dem var för sig. Och det funkade bra i utskottet, då kommer vi göra så här också. Så jag drar tillbaka min propositionsordning. Utan vi kommer ta dem en och en. Därmed så kan vi faktiskt ta bort anteckningarna fönstret här, för att vi kommer ju hoppa till den andra motionen sen. Ska se. Okej, vi tar dem var och en för sig. Det där är en väldigt relevant fråga. Jag kan tycka att det skulle vara väldigt, väldigt märkligt att bifalla båda eftersom de faktiskt står emot varandra. Men jag vill göra så likt utskottet gjorde som möjligt. Jag kan personligt tycka att det är något märkligt att rösta bifall till bägge utan att ta det minsta ställning i sakfrågan. Men jag överlämnar det till den kloka kongressen att avgöra. Sen finns det också då den här utredningen. Tidevall 8 som bifölls i utskottet. Det finns ett önskemål om att ställa det vinnande av dem. Bra. Så, vi kommer komma till Tidevall 8 som alltså är utskottets huvudförslag. Då kommer jag ställa de här bägge två var för sig bifall mot avslag. Men jag kommer behandla dem rakt på varandra så ni kommer ihåg tydligt vad ni beslutat i första fallet. Då går vi in på Voi Adam 2. Jag ser helst att vi inte gör det. Jag följer här hur de ligger i utskottet. Jag tar alltså två ben och let först för att den kommer från den första motionen, denna. Och sen tar jag Aida Badeli för den kommer från den andra motionen, 2B02. Vi testar.
Kan kongressen godkänna denna propositionsordning? Upp med era röstkort. Tack, ta ner. De som inte vill godkänna denna propositionsordningen. Tack, ta ner. Jag finner att vi kan godkänna denna propositionsordningen. Så. Då går vi in på Voi Adam 2. Att Miljöpartiet verkar för att ett reglerat altruistiskt värdmödraskap blir möjligt i Sverige. Den som vill bifalla detta räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Och de som vill avslå detsamma räcker upp sina röstkort nu. Jag inser att ni kommer vilja ha röstsiffror. Jag har fortfarande inte bett er ta ner. Tack, ta ner. Jag finner att ni vill ha ett avslag, men jag förstår att ni vill ha röstsiffror och självklart ska vi gå till en votering. Så där, då har vi en bifall- och avslagsomröstning på Voi Adam 2 igång. Och det är bara att, ja, det har redan många gjort, det är bara att gå in och rösta. Beslut 194. Det är bra fart i omröstningen. Det märks att ni har blivit väldigt rutinerade på det här nu, kongressen. Omröstningen har pågått en minut. Är det någon som känner att den inte har fått rösta? Då ska vi inte stressa fram detta. Så, där tillkom några röstande. Är det nu någon som inte känner att den har fått rösta? Utmärkt. Då förklarar jag omröstningen för avslutad. Ja, och med röstsiffrorna 154-72 har kongressen beslutat att avslå Voi Adam 2. Och då så ska vi gå vidare och ta att-satsen från andra motionen, att MP tar ställning mot altruistiskt surrogatmödraskap. Vi kommer att ställa den bifall mot avslag. De som vill bifalla, jag kan upprepa då som sagt, den här följer utskottet och PS har yrkat avslag. Det är så samma som på förra. De som vill bifalla Aida Badeli 4 räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Och de som vill avslå detsamma räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner avslag och jag inser att det kommer begäras votering, så då föreslår presidiet en votering i frågan. Vi startar alltså en votering. Så, beslut 195 är igång och jag ser att det är folk inne och röstar.
Omröstningen har pågått i lite drygt en minut. Är det någon som känner att den inte har fått rösta? Nej, det verkar som att alla har fått rösta. Bra så. Och det är ungefär lika många som deltog i den förra. Jag förklarar omröstningen för avslutad. Och med röstsiffrorna 183 mot 50 har ni beslutat att avslå Aida Badeli 4. Därmed så är vi helt färdiga med motion 2B02 och går in på den sista att-satsen på dessa bägge motioner. Och det är utskottets huvudförslag som PS yrkat avslag på. Det förslaget lyder att Miljöpartiet verkar för att det genom utredning tas fram ett konkret förslag på hur altruistiskt surrogat-värdmödraskap skulle kunna utformas på ett rättssäkert och balanserat sätt som värnar utsatta kvinnors ställning, ett förslag som ska utgöra underlag för ett senare ställningstagande av om altruistiskt surrogat-värdmödraskap bör införas eller inte. Och jag upprepar, det är utskottets huvudförslag. PS har yrkat avslag. Jag kommer ställa denna utredning bifall mot avslag. De som vill bifalla Tidevall 8 räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Och de som vill avslå Tidevall 8 räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner bifall. Ja, votering är begärd och ska verkställas. Så där, då är det igång en votering. Och det är alltså beslut 96. 196 givetvis. Herregud, skulle vi bara hunnit fatta 96 beslut på söndag morgonen? Så där, omröstningen har pågått i en minut. Är det någon som känner att den inte har fått rösta? Ja, det är någon. Vi kan vänta lite till. Det saknas någon röstande för att det ska bli lika många som på de tidigare. Nu är det lika många som på de tidigare omröstningarna. Och jag förklarar omröstningen för avslutad. Och ni har med röstsiffrorna 124-109 bifallit utskottets huvudförslag. Och jag finner att det är då även kongressens förslag. Så, då var vi färdiga med 2B01 och 2B02. Och jag vill verkligen tacka plenum för en väldigt väl genomförd beslutsomgång i ett svårt ärende. Tack till oss själva, tack till er. Och medan Johan får pusta ut någon sekund, kanske två, så kan vi passa på att läsa upp en lapp här från kongresskansliet om att det finns en upphittad mobiltelefon där som återfås mot beskrivning. Så om man har tappat sin mobil så kan det vara en bra idé att leta där i första hand. Och sprid gärna ordet till eventuella kamrater på kongressen som inte sitter här nu. Om det är så att de verkar sakna sina mobiler. Då ska vi gå vidare på utskottet här. Och den har vi lagt till handlingarna och den var vi färdiga med. Då är vi på 2B03, familjejuridiskt skydd för flersamma relationer. Där har ingenting vunnit utskottets gillande och inget har återyrkats, så vi hoppar vidare. Sen har vi 2B04, där finns det ett förslag som har vunnit utskottets gillande
och PS har bifallit det också. Övriga yrkanden har inte återyrkats. Vi kommer ställa det bifall mot avslag. Här har vi den. Det är alltså Hanna Lidström 1.11. Att Miljöpartiet verkar för att med ett klick kunna välja bort cookies. Att hemsidor får lagra och sälja information om dig. Det var som sagt utskottets huvudförslag med bifall från PS. De som vill bifalla Hanna Lidström 1.11 räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Och de som vill avslå detsamma räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner bifall. Då hoppar vi vidare till 2B05. Och där så är det en rad yrkanden som har fallit och inte har fallit genom utskottets huvudförslag. Och utskottets huvudförslag är alltså att partistyrelsen ges i uppdrag att till nästa kongress bereda ett förslag på politik i linje med motionärernas motion. PS har yrkat avslag på det. Jag kommer ställa detta utskottshuvudförslag bifall mot avslag. De som vill bifalla att partistyrelsen ges i uppdrag att till nästa kongress bereda ett förslag i politik, på politik i linje med motionärernas motion räcker upp sina röstkort nu för bifall. Tack, ta ner. Och de som vill avslå detsamma räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner bifall. Hörde jag votering? Då fixar vi det. Det var ju också som synes väldigt jämnt i utskottet. Och det var ganska jämnt här också, även om jag hävdar att bifall hade fler. Vi ska se hur det blev. Votering är begärd och ska verkställas. Så, vi har en pågående votering här. Beslut 197. Så, har alla som vill rösta röstat? Ja, det verkar så. Gott. Nej, det är några kvar, absolut. Och det stämmer att det inte är riktigt lika många deltagande som i de tidigare omröstningarna. Vi väntar lite till. Så där, då har ni fått rösta längre i den här än i flera andra omröstningar. Och jag förklarar omröstningen för avslutad. Och ni har med röstsiffrorna 108-106 bifallit förslaget. Var det inte bifall vi sa? Nej, det var jättejämnt. Det hade kunnat sluta på annat sätt också. Och det var alltså ungefär lika jämnt som i utskottet också kan vi notera. Men det blev ett bifall. Så, och då byter vi till 2B06, ett starkare grundlagsskydd för demokratin. Där finns det ett yrkande som är utskottets huvudförslag och som PS har yrkat bifall till. Det är Karlfeldt 38 som lyder att Miljöpartiet ska verka för att det ska bli svårare att ändra de delar av Sveriges grundlag som slår fast landets demokratiska statsskick, grunderna för folkrepresentationen och Domstolsverkets oberoende. Domstolsväsendets oberoende. Vi går inte in och reglerar ett särskilt verk i grundlagen. Det kan verka rimligt. Ja, jag ställer detta bifall mot avslag. Och som sagt, utskottets huvudförslag och PS har yrkat bifall. De som vill bifalla detta räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Och de som vill avslå detsamma räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner bifall. Sen så lämnar vi den motionen och går vidare till 2B07.
Och här finns tre förslag. Inget av dem står emot varandra. Vi kommer ta dem ett och ett. De är alla utskottets huvudförslag, men PS ställningstagande varierar. Jag tar det på var och en vad PS har sagt. Ja, just det. Jag har för säkerhets skull stämt av PS hållning efter att denna sakupplysning kom in. Det funkade väldigt bra igår och jag har därför gjort det även idag. Så det ska nog inte vara några problem. Däremot så stämmer det att det kom in en sakupplysning om att PS har dragit tillbaka sitt stöd för Karlfeldt 40. Men vi kommer till Karlfeldt 40 sen, så jag vill inte läsa upp den nu på Karlfeldt 39. Så att vi ändå håller oss till förslag för förslag. Men jag har alltså satt mig och gjort en genomgång med PS också för att vara säker på vad de tycker. Men det första förslaget, Karlfeldt 39. Det är ett förslag som är utskottets huvudförslag och som PS har yrkat bifall till. Det lyder att Miljöpartiet ska verka för att föreningsfriheten på lämpligt sätt ska begränsas när det gäller sammanslutningar som innebär förföljelse av en folkgrupp på grund av etniskt ursprung, hudfärg eller annat liknande förhållande. De som vill bifalla detta räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Och de som vill avslå detsamma räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner bifall. Sen har vi då Karlfeldt 40. Det lyder att Miljöpartiet ska verka för att föreningsfriheten på lämpligt sätt ska begränsas när det gäller sammanslutningar som utövar, främjar eller bejakar olagliga våldshandlingar även om de inte är av militär eller liknande natur. Där så hade PS till att börja med uttalat stöd men har sedan dragit tillbaka sitt stöd för Karlfeldt 40. Men att detta inte ska ha kommunicerats i utskottet. Därför vill vi vara tydliga med att kommunicera det här. Och det var ju som synes ganska jämnt i utskottet. Men det är fortfarande utskottets huvudförslag. Majoritetsbeslut gäller. Men PS har som sagt dragit tillbaka sitt stöd. Jag kommer ställa denna bifall mot avslag. Jag läser upp den igen. Att Miljöpartiet ska verka för att föreningsfriheten på lämpligt sätt ska begränsas när det gäller sammanslutningar som utövar, främjar eller bejakar olagliga våldshandlingar även om de inte är av militär eller liknande natur. De som vill bifalla detta räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Och de som vill avslå detsamma räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner avslag. Det var ett väldigt tydligt utfall från plenum, ska vi noga med påpeka. Och sen har vi den sista. Det är utskottets huvudförslag. PS har inte tagit ställning. Den lyder att Miljöpartiet ska verka för att polisen prioriterar hatbrott. De som vill bifalla detta räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Och de som vill avslå detsamma räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner avslag. Och därmed så var vi färdiga med 2B07. Och sen kommer vi in på 2B08. Och där så ska vi ta en liten paus så att vi kan... Nej, vi kommer att börja med de yrkanden som är bifallna i utskottet och som står enskilt redovisade. Sen ska vi trycka upp de som är besvarade och läsa upp dem ett och ett. Men... vi börjar med att ta de yrkandena som bifölls. Och det är alltså... vi tar dem ett och ett helt enkelt. Behöver inte säga allt på en gång där. Vi ska se. Det är Max Andersson 10. Här har vi Max Andersson 10. Det är utskottets huvudförslag och som PS har yrkat bifall till. Den lyder att Miljöpartiet ska ta initiativ till en översyn av om praxis för skadestånd för fildelning är rimlig och motsvarar den verkliga ekonomiska skadan. De som vill bifalla detta yrkande räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Och den som vill avslå detsamma räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner bifall. Och sen hoppar vi vidare till Max Andersson 14, Agnes Johansson 4. Max Andersson 14 borde det ju vara. Var har vi den? Eller är det den?
Jo, det var den som hette Agnes Johansson 4. Den har två namn i utskottsprotokollet, men i Votit har den ett namn. Men det är fortfarande exakt samma att-sats. Detta är alltså utskottets huvudförslag och som PS också har yrkat bifall till. Att Miljöpartiet ska arbeta för lagstiftning som motverkar risken för att personuppgifter på nätet används för valmanipulation. Den som vill bifalla det, som alltså både PS och utskottet har gjort, räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Och den som vill avslå detsamma räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner bifall. Och sen har vi Mårten Fjällström 1. Som är ett tillägg. Som bifölls i utskottet, förvisso med knapp majoritet, men likväl ett bifall och ett huvudförslag. Och så vitt jag förstår, jag är osäker på vad PS har sagt där. Så vitt jag vet har man inte tagit ställning. Och PS verkar inte heller tycka att man har tagit ställning. Det kan ju hända att detta uppkom så sent i utskottet. Det kan ju mycket väl vara så. Just kommer ställa det bifall mot avslag, och det lyder att Miljöpartiet ska arbeta för att omprioritera resurser från fildelningsfall till att lagföra hatbrott och hotbrott över internet. De som vill bifalla detta yrkande räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Och de som vill avslå detsamma. Tack, ta ner. Jag finner avslag. Kan vi köra en provvotering? Då kör vi det. Votering är begärd och ska verkställas. Så där, då kan ni gå in och rösta i beslut 198. Så där, nu är det många deltagande i den här omröstningen och den har pågått i över en minut. Jag förklarar här med omröstningen för avslutad. Och ni har med röstsiffrorna 137-89 avslagit det här yrkandet. Och så där. Och sen så har vi då ett ganska stort antal att-satser där utskottets huvudförslag är att anse dem besvarade, vilket även är PS hållning. Jag kommer att läsa upp alla dessa att-satser och sen fråga om vi kan ta dem i klump. Men självfallet läsa upp alla att-satser så det är tydligt vad det handlar om. Max Andersson 8 ska vi ha upp. Och sen ska vi ha upp Max Andersson 9, Max Andersson 11, Max Andersson 12 och Max Andersson 13. Så då ska jag ta och läsa upp dessa. Och här de lyder alltså att Miljöpartiet ska värna om både kryptering och möjligheten att vara anonym på internet. Det var Max Andersson 13. Jaha, de kom upp i den ordningen. Nu fattar jag. Då vänder jag på det, för jag vill läsa upp det i den ordningen som det står i era handlingar. Och då börjar vi med Max Andersson 8. Att Miljöpartiet ska fortsätta försvara nätneutralitet och yttrandefrihet på nätet. Sen Max Andersson 9. Att Miljöpartiet ska verka för att förhindra ytterligare förlängningar av den tiden som omfattas av upphovsrätt. Sen har vi Max Andersson 11.
att Miljöpartiet ska verka för att avskaffa eller åtminstone radikalt sänka den så kallade kassettskatten. Sen har vi Max Andersson 12, att Miljöpartiet ska verka för att trygga rättssäkerheten för fildelare och motverka risken att IP-lagen utnyttjas för utpressningsliknande verksamhet. Och slutligen Max Andersson 13, att Miljöpartiet ska värna om både kryptering och möjligheten att vara anonym på internet. Och här är alltså presidiets förslag att vi ställer besvarat yrkandet, bifall mot avslag och att vi gör det i klump för alla de här. De som vill bifalla propositionsordningen om att ta dem i klump, besvarad eller avslag kan räcka upp sina röstkort nu. Takta ner. Och de däremot räcker upp sina röstkort nu. Takta ner. Jag finner att vi kan ta dem i klump. Och därmed frågar jag ifall vi kan anse Max Andersson 8, 9, 11, 12 och 13 vara besvarade. De som tycker så räcker upp sina röstkort nu. Takta ner. Och de som inte tycker att den ska vara besvarade. Takta ner. Jag finner bifall för besvarad. Så, och sen var det lite som inte var återyrkat. Så vi är färdiga med den motionen och går över på 2B09. Men där har vi ingenting att behandla för ingenting har vunnit utskottets gillande och inget har återyrkats. Sen går vi över till 2B10 och där finns det två förslag. Vi kanske ska sätta på filtret här igen. Så ja, just det. Ja. Vi går över till 2B10, en demokratireform för Sverige. Här finns det två förslag som är utskottets huvudförslag och som partistyrelsen har yrkat bifall till. Vi kommer ta dem ett och ett, bifall mot avslag helt enkelt. Vi klickar bort det vi just nu inte hanterar. Fast jag vill ju hantera dem i den ordningen som de står i handlingarna. Så där, nu står det i den ordningen som de står i utskottets underlag. Att Miljöpartiet verkar för att införa en gräns för hur länge riksdagsledamöter får sitta på sin post. Och som sagt, bägge dessa är huvudförslag från utskottet och PS har yrkat bifall. De som vill bifalla detta yrkande att Miljöpartiet verkar för att införa en gräns för hur länge riksdagsledamöter får sitta på sin post räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Och de som vill avslå detsamma räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner bifall. Och sen har vi O. Forsberg 11. Att Miljöpartiet verkar för att införa medborgarförslag till riksdagen. Och det är samma där som är den första, utskottets huvudförslag och bifall från PS. De som vill bifalla detta yrkande, O. Forsberg 11, räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Och den som vill avslå detsamma räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner bifall. Så, då var vi färdiga med motion 2B10, en demokratireform för Sverige. Och hoppar vidare till 2B11 och där finns det inget som har återyrkats och det har fallit. 2B12 är samma där, att det finns ingenting som var utskottets gillande och inget som har återyrkats. Sen kommer vi vidare till 2B13 och där finns det ett förslag som är utskottets huvudförslag. Det är Agnes Johansson 8. Sen finns det två förslag, Karma 1 och 2, som följer utskottet men som har återyrkats. Och vad jag kan se så står de inte emot varandra något av de här, så vi kommer ta dem ett och ett, bifall mot avslag. Och vi börjar med utskottets huvudförslag. PS har yrkat avslag till detta, ska nämnas. Agnes Johansson 8 och det lyder, föreslår att Miljöpartiet verkar för att genom utredning tas fram ett överskådligt förslag på hur svensk lagstiftning bäst bör utformas för att fullt leva upp till FNs kvinnokonvention. De som vill bifalla detta räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Och de som vill avslå detsamma räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner bifall. Kan vi ta en provvotering? Då tar vi en provvotering och så föreslår jag att något fler deltar den här gången. De som vill bifalla Agnes Johansson 8, räck upp era röstkort, håll upp dem högt och tydligt så att alla ser och så tittar vi oss runt i lokalen. Det var fler som deltog den här gången. Tack så mycket, tack ta ner och de som vill avslå detsamma räcker upp sina röstkort nu.
Tack, ta ner. Jag finner fortfarande bifall. Bifall till detta. Sen har vi de återyrkade, karma 1 och karma 2. Vi börjar med karma 1. Att MP verkar för att en vägledning utformas för hur man går tillväga vid tolkning och tillämpning av FNs konvention om kvinnors rättigheter, kvinnokonventionen. Detta för att förbereda och underlätta för olika... Ja just det, sen är det argumentation och vi har inte argumenterande att-satser. Jag nöjer mig med att läsa upp det första. Att MP verkar för att en vägledning utformas för hur man går tillväga vid tolkning och tillämpning av FNs konvention om kvinnors rättigheter, kvinnokonventionen. Resterande är argumentation och det tänker jag inte läsa upp, men ni har det ju i era handlingar. De som vill bifalla karma 1 räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. De som vill avslå detsamma räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner avslag. Och sen har vi karma 2. Att Miljöpartiet verkar för att öka kunskapen om kvinnokonventionen och dess tilläggsprotokoll genom att se till att det fördelas medel till kvinnorörelsen för en omfattande informationssatsning på samma sätt som gjorts för exempelvis barnkonventionen och genom att kunskap om kvinnors mänskliga rättigheter och demokrati inkluderas i läroplanen och i skolundervisning. Och detta var alltså ett återyrkat förslag från utskottet. De som vill bifalla karma 2 räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. De som vill avslå detsamma räcker upp sina röstkort nu. Tack, ta ner. Jag finner avslag. Därmed så var vi färdiga med utskott 2b. Ja, och vi kommer att fortsätta med beslut ytterligare ungefär en timme till tills det är dags för tal av nytt språkrör. Och då ska vi gå in på, vilket kapitel då? 4b. Vill du se? Lyckades återvinna förberedelseanteckningarna här från ordförande kollegan. Med sådana vänner behöver man inga fina där, eller hur? Då ska vi se. Ja, vi går raskt in på 4b. Här är det mycket som handlar om flyg. Inte allt, men mycket. Det är väldigt mycket om kraftvärme också. Ska vi se. Nu har det ju precis, blev det ju en mikropaus här, men okej, innan vi börjar klubba saker, ställ er upp i 30 sekunder. Så. Jag tror vissa kanske... Kan ni börja sätta er ner? Snabb fråga.
Då kan ni sätta er ner och tystna. Tack så mycket. Tack så mycket. Nu är det väldigt många som står upp och pratar med sina bänkgrannar och sånt där. Ska man inte delta på beslutspasset får man lämna salen. Då ska vi gå in på kapitel 4b, klimat, energi och transport. Jag ska börja med att säga så här. Det är ju så att det finns yrkanden om flygskatt på väldigt många olika motioner. Det kom upp en del sådana yrkanden på kapitlet igår om ekonomi. Det är också höll i ordförandeklubban. Jag gissar väldigt starkt att det kommer komma fler ordningsfrågor om att ställa saker mot varandra och så här. Mitt förslag, så att ni inte får panik när vi kommer till det eller redan nu börjar skicka in massa lappar. Det är att när vi väl ser vad ni har bifallit och inte, när vi har tagit oss igenom framförallt det 4B och Lotta radikalisera flygpolitiken. Då ser vi vad har kongressen bifallit. Anser man då att saker står emot varandra, då kan vi då lyfta ordningsfrågor om det ska redas ut och ställas mot varandra. Det är ju inte säkert att den situationen uppstår. Istället för att ägna tid åt att diskutera en ordningsfråga om att vi hypotetiskt skulle bifalla saker som står emot varandra. Så. Det är helt okej att väcka ordningsfrågor om man vill att det vi hanterade igår redan ska stå emot saker på radikaliserad flygpolitiken. Vi kommer såklart fråga om ni vill väcka en sån ordningsfråga om ni lägger in dem. Jag hoppas att vi kan ställa dem sist när vi ser om vi har om det är något framvaskat som kommer stå mot det vi redan har beslutat. Är alla okej med det? Tack. Då tror jag att vi sparade lite tid också. Då ska vi gå in på 4B01. Fler bör dela bil. Här finns det enbart besvarat yrkande. Det är utskottets huvudförslag och det är även partistyrelsens förslag. Jag ska se så jag kan få fram det ursprungliga också. Ja, det är ju i klump då anser två olika yrkanden vara besvarade. Jag kan läsa upp dem. Så där är det väl. De lyder att Miljöpartiet ska verka för att underlätta och bidra till att fler delar bil i Sverige. Och Miljöpartiet verkar för att det utreds huruvida stöd till bildelningsföretag eller bilpooler, skatteavdrag för den som delar bil, inom parentes RUT, eller ge ett uppdrag till Transportstyrelsen att hjälpa till med administration kan vara en eller flera möjligheter. Yrkandet från PS är i klump att anse dessa två vara besvarade. Mitt förslag på propositionsordning är att börja då med besvarat yrkandet i klump. Om ni skulle avslå att anse det besvarat, då går vi in på de här. Nej, då har de fallit för de har inte stöd. Men jag läser upp dem så att ni ska veta vad det är ni anser vara besvarat i så fall. Vill ni bifalla partistyrelsens förslag om att anse dessa två att vara besvarade, kan ni räcka upp röstkort nu. Tack. Ta ner någon däremot. Jag finner dessa vara besvarade. Ja, och ska vi se. Nästa är 4B02, beteendepåverkan för mer miljövänliga transportval. Här finns det en att-sats, den är utskottets huvudförslag och partistyrelsen yrkar bifall. Den lyder att Miljöpartiet verkar för att Trafikverket får i uppdrag att jobba med beteendepåverkan för att få allmänheten att välja mer miljövänliga transportsätt. Jag ställer en bifall mot avslag. Är det kongressens mening att bifalla denna att-sats? Tack. Ta ner någon däremot. Jag finner bifall. Då har vi motionen stödåtgärder för biogasen. Ska vi se. Jag tänker att vi börjar med några av de ursprungliga att-satserna i motionen. Så det är lite mycket här att hantera. Ta bort dem där. Ja,
Dessa två är utskottets huvudförslag. Partistyrelsen yrkar dock avslag. Jag tänker att jag ställer de här var för sig, bifall mot avslag. Ska vi se. Jag vet inte varför det står tillägg här. Det här är huvudförslaget under en av de ursprungliga attsatserna i motionen. Okej, det är inte från, motionen. Okej, jag vill ändå börja med den. Den låg också först i protokollet, så det är ju logiskt. Den ställs bifall mot avslag. Det är utskottets huvudförslag att bifalla partistyrelsen föreslår avslag. Den lyder att Miljöpartiet verkar för att det finns ett produktionsstöd för biogas på minst 30 öre kilowattimmar fram till dess förslagen från biomarknadsutredningens förslag är remissbehandlade och införda. Jag ställer denna bifall mot avslag. Är det kongressens mening att bifalla detta? Tack, ta ner. Någon däremot? Tack, ta ner. Jag finner bifall. Jag trodde någon skulle ropa votering när det var ganska jämnt, men det var ingen som gjorde. Då har vi en liknande. Som också är utskottets huvudförslag att bifalla, men partistyrelsen föreslår avslag. Att Miljöpartiet verkar för att regeringen snarast ansöker om EU-kommissionens godkännande för att förlänga skattebefrielsen för biogas efter 2020. Jag ställer en bifall mot avslag. Är det kongressens mening att bifalla denna? Tack, ta ner. Någon däremot? Jag finner bifall. Då ska vi se. Då har vi ett yrkande från Aron Knivström att Miljöpartiet verkar för att införa en miljölastbilspremie som täcker en del av den merkostnaden för en gaslastbil jämfört med en dieseldriven lastbil. Partistyrelsens förslag är avslag, utskottets huvudförslag är bifall. Jag ställer en bifall mot avslag. Är det kongressens mening att bifalla denna? Kan ni räcka upp er röstkort? Tack, ta ner. Är det kongressens mening att avslå? Tack, ta ner. Jag finner bifall. Och så har vi David Westson 1. Den nya hanteringen ställd mot ett annat yrkande, men det yrkandet har inte fått stöd och inte återyrkat. Så vi ställer den här var för sig, bifall mot avslag. Även här är partistyrelsens förslag avslag. Utskottets förslag är bifall. Vi ställer en bifall mot avslag. Är det kongressens mening att, jag ska läsa upp den också, att Miljöpartiet verkar för att i regleringsbrevet till Jordbruksverket utöka stödet snedstreck satsningen på gödselbaserad biogas att även omfatta biogas baserad på matavfall, avfall från livsmedelsindustri, avfall och restprodukter från massa- och pappersbruk, inom parentes, inklusive svartlut, bark, flis och pellets, slutparentes. Då ställer vi den bifall mot avslag. Är det kongressens mening att bifalla denna? Tack, ta ner. Någon däremot? Tack, ta ner. Jag finner bifall. Nu ska vi se. Just det, då har vi den här attsatsen. Här är det här utskottets huvudförslag. Partistyrelsen yrkar bifall. Och då ställer vi den bifall mot avslag. Att Miljöpartiet verkar för att utöka och bredda stödet för produktion av biogas och biodrivmedel. Vill ni bifalla denna kan ni räcka upp röstkorten nu. Tack, ta ner. Någon däremot? Tack, ta ner. Jag finner bifall. Då har vi en attsats som inte är återyrkad som partistyrelsen yrkar besvarad på, och det är även huvudförslaget. Det är Maria Kjellberg 13. Jag tänker ta fram den på skärmen och läsa upp den. Att Miljöpartiet verkar för att i regleringsbrevet till Jordbruksverket uppdra att införa ett investeringsstöd för biogastraktorer.
Vi kommer inte behandla en bifall mot avslag utan enbart besvarat yrkandet. Är det kongressens mening att anse detta vara besvarat? Kan man räcka upp sin röstkort nu? Tack, Taner. Vill ni inte anse det besvarat? Tack, Taner. Jag finner att kongressen anser detta vara besvarat. Då är vi färdiga med 4B03 stödåtgärder för biogasen. Då när jag är mellan två motioner kan jag också påminna om det här med att avslag betyder inte att man är emot någonting. Det betyder bara att man inte har gett partistyrelsen i uppdrag att jobba med precis den här formuleringen precis just nu. Partistyrelsen uttrycker glädjeyttringar över denna sakupplysning. Då går vi över till nationell standard för bättre cykelvägar. Ska vi se vilken ordning jag hade tänkt ta det här i då. Ja, då är det tre yrkanden vi ska hantera. Vi kan börja med det som är utskottets huvudförslag. Det är att anse den här att-satsen vara besvarad, Astrid Eriksson, tropp 11, och den lyder då i sin tur så här. Att Miljöpartiet verkar för att fler cykelbanor ska vara tvåfiliga i båda riktningar på högt belastade cykelbanor. Är det kongressens mening att anse denna vara besvarad? Tack, ta ner någon däremot. Jag finner att kongressen anser denna vara besvarad. Och då är vi färdiga med den. Och sen har vi två yrkanden som är återyrkade. Yes. Och då är utskottets förslag är avslag och partistyrelsen föreslår avslag, men det är återyrkat. Jag ställer det bifall mot avslag. Det lyder att Miljöpartiet verkar för utbyggnad av cykelinfrastruktur över kommungränserna. Är det kongressens mening att bifalla detta? Kan ni räcka upp er röstkort nu? Tack, ta ner. Vill kongressen avslå detta? Tack, ta ner. Jag finner avslag. Det är tydligt. Är det okej med en provvotering eller vill ni ha röstsiffror på detta? Vi tar en provvotering. Då frågar vi kongressen. Vill ni bifalla yrkandet MP Tranås 1? Då räcker ni upp er röstkort nu. Det är alltså PS avslag och utskottet föreslår avslag. Vill ni bifalla detta, räcker ni upp röstkorten? Ja, tack, ta ner. Vill ni avslå detta, räcker ni upp röstkort nu? Nu var det mycket jämnare. Ni bestämde er. Tack, ta ner. Ja, jag hör att folk kommer vilja ha votering oavsett vad jag kommer göra för bedömning. Så att vi går på en votering. Ställer en bifall mot avslag. Nu ska vi se om jag gjorde rätt när jag startade omröstningen bara. Ja, nu blev det något konstigt tror jag. Det är en omröstning startad. Jag ser inte om det finns både bifall och avslagsyrkande i själva omröstningen. Men det ser ni som har rösträtt. Ja, jag gjorde den här på rätt sätt helt enkelt. Jättebra. Då är det bara att rösta för allt vad ni kan helt enkelt. Vad bra. Ja, nu är det redan väldigt många som har röstat. Är det någon nu som vill rösta som inte har hunnit göra det? Ja, då väntar vi lite till. Tickar in lite här. Nu har vi fler än vad vi haft i vissa omröstningar. Är det någon nu som inte har hunnit rösta? Som är i salen och har velat göra det.
Verkar inte vara någon som ropar. Jag finner att vi kan avsluta omröstningen. Var det bifall 146-88? Vi har en till att-sats här. Även denna är partistyrelsen föreslår avslag. Utskottet föreslår avslag. Jag kommer ställa en bifall mot avslag. Den lyder att Miljöpartiet verkar för att ha ett tvingande regelverk för cykelinfrastruktur. Att dessa regler har prioritet över befintliga regelverk för bilinfra. Det är alltså bilinfrastruktur. Jag ställer en bifall mot avslag. Vill kongressen bifalla detta? Kan ni räcka upp röstkorten nu? Tack, ta ner. Vill kongressen avslå detta? Jag finner avslag. Då har vi kommit till en effektiv, en aktiv effektpolitik. Jag höll på att säga effektiv effektpolitik. Ska vi se. Ja, här är det väldigt stor mängd att-satser kan vi säga. Det är dock, vad jag har bedömt, är det ingenting som står emot varann, utan allting kan tas bifall mot avslag eller besvarat yrkande är det på ett stort gäng också. Jag tänkte börja med dem där huvudförslag är bifall. Och sen gå till besvarad och sen de återyrkade där förslaget är avslag. Nej förresten, det tänkte jag inte alls göra. Förlåt mig. Vi kan ta saker i klump om vi tar besvarad. Så här gör vi. Vi börjar med besvarad. Då tror jag att de flesta av de här ändå är återyrkade. Mm. Jag tror inte den var återyrkad. Den var återyrkad, men den, ja, det var helt rätt. Den ingår dessutom i PS besvarat yrkande. Så det var fullt korrekt. Det ska vara på skärmen också. Det här är ett stort gäng att-satser där utskottet föreslår besvarad, partistyrelsen föreslår besvarad. Det verkar helt enkelt inte vara någon jättemycket dramatik här. Vill ni att jag läser upp dessa ändå? Jag hör inte någon ropa om att jag ska läsa samtliga. Då ställer jag de här, frågar jag om jag kan ställa dem i klump samtliga och om de ska anses vara besvarade. Kan vi ha den propositionsordningen? Då har vi den propositionsordningen. Då frågar jag om vi kan anse yrkandena Rebhov 31, 33, 34, 36, 45, 46, 47, 49. Kan vi anse dessa vara besvarade? Kan man räcka upp sitt röstkort nu? Tack, ta ner. Någon däremot? Jag finner att kongressen anser dessa vara besvarade. Då ska vi se. Då har vi... det var så jag hade tänkt på den här i alla fall. Vi ska bara se där i förslag. Då ska vi se. Nu har vi ett gäng att-satser på skärmen där utskottets förslag är bifall. Det här är rätt många. Nu är mina egna anteckningar en aning otydliga, men jag har för mig att partistyrelsen har sagt bifall också till samtliga dessa. Jag får tummen upp där.
Jag kommer fråga om vi kan ta även dessa i klump, bifall mot avslag. Är det en okej propositionsordning? Ingen protesterar där. Vill ni att jag läser upp dem? Ingen verkar protestera mot det. Då ställer vi dem i klump, bifall mot avslag. Är det kongressens mening att bifalla dessa? Tack. Ta ner. Någon däremot? Jag finner bifall. Yes, det blev beslut enligt utskottets huvudförslag. Det var 37, 38, 40, 41, 48, 50 vi godkände nu. Då ska vi in på det som också är utskottets huvudförslag. Det är 4 och 6. Här är utskottets förslag är besvarat. Nu ska vi se. Nu blev det lite ska vi se. Partistyrelsen yrkar också besvarat. Det finns inget besvarat yrkande inlagt i votet, men i och med att ni ändå har hanterat det så i utskottet, och vi försöker ju ha i den mån det är möjligt samma form som utskottet, så behandlar vi dem ändå besvarad. Det är Joakim Nordlund 4, Joakim Nordlund 6. Så, är det okej att ställa dem här i klump, besvarad? Någon däremot? Finner jag att vi har den propositionsordningen? Vill ni att jag läser upp dem? Verkar inte så. Kan vi anse dessa två vara besvarade? Tack, ta ner. Någon däremot? Jag finner dessa två vara besvarade. Då har vi några återyrkade som är där utskottet och partistyrelsen föreslår avslag. Ska vi se. Det är väldigt många satser här, så det är mycket scrollande på den här motionen. Vänta, vi ska ha dem i rätt ordning. Ja. Jag kommer ställa en fråga om vilken propositionsordning ni vill ha. Så får man, kan man ju rösta emot om man inte vill ha det i klump i så fall, så kommer jag föreslå något annat. Vi kan göra så. Det verkar finnas önskemål om att det vi tar i klump ska vara så att man ser allting på skärmen samtidigt. Nu har vi 4 yrkanden som är det vi ser på skärmen. Förlåt, just det. Just det. Det har fallit, ja, fastän det var återyrkat. Ser ju inte jag det så tydligt här. Jag ser vad ert avslag är på, men jag ser inte just nu samtidigt vad vi just hade besvarat på samtidigt. PS har jag skrivit ner vad ni föreslår. Vad jag kan se så föreslår PS, vi börjar med de här 3. Vad jag ser så de här återyrkade partistyrelsen föreslår avslag på de här 3. Ja, då ni nickar. Kan vi ta dessa 3 i klump? Någon däremot? Verkar som att vi kan ta dem i klump. Då frågar jag om det är kongressens mening vi kan förtydliga här. Utskottet vill avslå. De här är återyrkade. Partistyrelsen vill avslå. Jag ställer dem i klump, bifall mot avslag. Är det kongressens mening att bifalla dessa 3 att-satser? Tack, ta ner. Vill ni avslå dessa 3 att-satser? Tack, ta ner. Jag finner avslag.
Ja, ska vi se, vi har inte haft 43 heller va? Ja, då har vi tre till att-satser där utskottets huvudförslag är avslag. Partistyrelsen föreslår avslag. Jag undrar om vi kan ställa dessa tre i klump bifall mot avslag. Kan vi ha en sån propositionsordning? Jag finner att vi kan ha det. Då frågar jag om det är kongressens mening att bifalla dessa. Tack, ta ner det. Vill ni avslå dessa tre? Tack, ta ner det. Finner avslag. De var återyrkade, precis. Det var inte huvudförslaget. Nu glömde jag säga numren igen som underlättar för sekretariatet. Bra. Då är det, vad jag kan se, har vi hanterat allting nu på den här motionen. Det sitter folk och nickar. Så då går vi vidare. Då har vi omställning från flyg användande fossila bränslen. Om det blir något korrfel i rubriken. Det är det som står här. Ja. Omställning från flyganvändande fossila bränslen. Ska det stå använder? Okej, ja, det är jag som inte förstår formuleringen, men ni verkar ju förstå den och det är det viktiga. Ja, tyst i salen. Det är inte rubriken på motionen vi ska rösta om. Då ska vi börja med denna, Kalle Persson 8. Det är utskottets huvudförslag. Partistyrelsen föreslår bifall. Det är egentligen lagt som ett ändringsyrkande, men det ursprungliga yrkandet är borta, så att den hanteras för sig. Okej, den här var med i det mejlet jag fick från partistyrelsen i morse. Då hade ni skrivit bifall. Vill ni dubbelkolla det? Okej. Det är inte så viktigt helt enkelt. Det blir bra ändå. Vi ställer då den här bifall mot avslag. Det är utskottets förslag att den ska bifallas. Det är partistyrelsen verkar positiva, men det är lite oklart om de vill yrka bifall eller inte. Vi ställer en bifall mot avslag, jag kan läsa den. Att Miljöpartiet verkar för att skatteavdragen för omkostnader för företag rörande resor med flyg endast ges där fullgoda resealternativ ej finns och tidsvinsten är betydande. Att avgörande för vad som är en betydande tidsvinst behöver utredas närmare. Målet bör vara att säkra glesbygdens kommunikationer samtidigt som där finns goda alternativ med tåg. Så ska detta premieras med slutmålet att främja miljön. Det sista bisatsen där kan ni glömma, för det var nästan argumentation. Men det är bisatsen, yrkandet ställs bifall mot avslag. Vill ni bifalla denna kan ni räcka upp röstkort nu. Tack, ta ner. Vill ni avslå denna? Tack, ta ner. Jag finner bifall. Då har vi ett partistyrelsens förslag här om ett yrkande var besvarat. Gabriel 17. Det ursprungliga yrkandet är inte återyrkat, men det lyder att verka för avskaffande av flygets befrielse från energi- och koldioxidskatt. Och här är frågan om vi ska anse denna vara besvarad. Är det kongressens mening att anse denna vara besvarad? Tack. Ta ner någon däremot. Jag finner att kongressen anser denna vara besvarad. Och då var vi färdiga med 4B06, omställning från flyg och så vidare. Då har vi motionen mindre antal flygningar. Här finns det ett yrkande som är uppe för behandling, resten har fallit. Det är ett besvarat yrkande, men vi ska kolla vad det är vi anser vara besvarat. Det är att Miljöpartiet verkar för att samhällsnyttig flygtrafik alltid tillåts. Ambulans, militär, brand, polis etc. Vi ställer besvarat yrkande bifall mot avslag. Är det kongressens mening att anse detta vara besvarat? Tack, ta ner. Någon är emot? Tack, ta ner. Jag finner att vi anser denna vara besvarad.
Så, och inget av det andra var återyrkat eller huvudförslag här, så vi är färdiga med mindre antal flygningar. Nu när ni redan har tagit beslutet så får jag väl kommentera rubriken igen och fundera om det skulle stå färre antal flygningar, men det är bara jag. Då har vi nästa som heter radikalisera flygpolitiken. Och då påminner jag om det här om att ordningsfrågor om huruvida saker står emot beslut vi redan har tagit. Absolut, lägger ni sådana kommer vi fråga om ni vill lyfta dem, men vi tar det sist så blir det tydligt vad det är, om det ens är något kvar som står emot något som redan är beslutat. Då ska vi se, ska vi börja med utskottets huvudförslag här. Sen är det väldigt mycket återyrkat, det är en stor mängd att-satser här så att ni får hänga med. Jag kommer försöka börja med utskottets huvudförslag och sen tar vi övriga återyrkade yrkanden. Möjliga undantag i det fall de står emot varandra. Ni verkar okej, här är ingen som protesterar mot när jag beskriver propositionsordning. Då ska vi börja med den att-satsen partistyrelsen föreslår vara besvarad. Ska vi se, vad har PS den? Ja. Här är själva att-satsen även återyrkad. Det betyder att om ni inte anser den besvarad, då kommer vi ställa att-satsen bifall mot avslag. Anser ni den besvarad, då har ju den ursprungliga Rebecka Forsberg 1.12 fallit. Kan vi ha den propositionsordningen? Ja, fint att vi har den. Då frågar jag om vi ska anse att-satsen att Miljöpartiet verkar för att möjliggöra miljöbeskattning av flygbränsle på internationell nivå. Vill jag anse denna vara besvarad, räcker ni upp er röstkort nu. Tack, ta ner. Någon däremot? Jag finner att ni anser denna vara besvarad. Ska vi se. Då har vi utskottets huvudförslag, Märta Stenevi 3. Här yrkar partistyrelsen bifall. Och den står emot Rebecka Forsberg 1.13 och den är också återyrkad så vi kan ta den på skärmen. Jag kommer ställa dessa två emot varandra. Partistyrelsen föredrar Märta Stenevi 3 och det är även utskottets huvudförslag. Men Rebecka Forsberg 1.13 är alltså återyrkad. Den ursprungliga Rebecka Forsberg 1.13 lyder att Miljöpartiet verkar för att förbjuda inrikesflyget mellan Stockholm, Göteborg och Malmö. Huvudförslaget från utskottet till lika partistyrelsens förslag är att Miljöpartiet verkar för införandet av en differentierad flygskatt för inrikesflyget där sträckor med alternativa hållbara transportslag, till exempel Malmö-Stockholm och Göteborg-Stockholm, beskattas väsentligt högre än idag medan sträckor utan alternativa transportslag undantas. Föredrar kongressen av, eller så här, jag kommer ställa dem mot varandra och det vinnande bifall mot avslag. Kan vi ha den propositionsordningen? Ja. Bra, vi har fastställt det. Då ska vi se. Föredragning av dessa två, Rebecka Forsberg 1.13, det ursprungliga att-satsen. Räck upp er röstkort nu. Tack, ta ner. Föredragning Märta Stenevi 3, räck upp röstkorten nu. Tack, ta ner. Jag finner att ni föredrar Märta Stenevi 3. Har ni avslagit den? Då ska vi ställa den här bifall mot avslag, Märta Stenevi 3. Jag har läst upp den redan. Är det kongressens mening att bifalla detta yrkande? Räck upp röstkorten nu. Tack, ta ner. Någon däremot? Jag finner bifall. Då ska vi se. Ja, då ska vi gå över till, där har vi en ursprunglig som ställs mot partistyrelsens förslag 5. Det var den. Rebecka Forsberg 1.14 är den ursprungliga motionen. Den lyder att Miljöpartiet verkar för ett förbud av reklam för flyg och flygresor.
Nytt yrkande från partistyrelsen som också är det av dessa två som utskottet föredrar är att Miljöpartiet verkar för att kraftigt begränsa reklam för flygresor. Jag vill ställa dessa två mot varandra och den vinnande bifall mot avslag. Kan vi ha den propositionsordningen? Finner jag att vi har en propositionsordning. Då frågar jag om ni av dessa två föredrar partistyrelsens förslag att Miljöpartiet verkar för att kraftigt begränsa reklam för flygresor. Då kan ni föredra ni den, räcker ni upp röstkorten nu. Tack, ta ner. Föredrar ni den ursprungliga Rebecka Forsberg 1-14, då kan ni räcka upp röstkorten nu. Tack, ta ner. Jag finner att ni föredrar partistyrelsens förslag av dessa två. Då ställer vi denna bifall mot avslag. Är det kongressens mening att bifalla partistyrelsens förslag att Miljöpartiet verkar för att kraftigt begränsa reklam för flygresor? Vill ni bifalla detta, räcker ni upp röstkorten nu. Tack, ta ner. Vill ni avslå detta? Tack, ta ner. Jag finner bifall. Ja, det var min plan. Jag ska bara hitta den här. Ja, den ursprungliga att-satsen i motionen, den är återyrkad. Partistyrelsen föreslår avslag. Den lyder att Miljöpartiet verkar för att, tills ett totalförbud är genomfört, kräva varningar i samband med flygreklam, likt varningar för alkohol och tobak. Den står mot pilad 8. Som lyder att Miljöpartiet verkar för att kräva information och varningstext i samband med resereklam som gäller flyg om flygresans påverkan på klimatet. Partistyrelsen föreslår väl avslag på pilad 8 också. Ja. Men pilad 8 är huvudförslag från utskottet ändå. PS avslag på bägge. Utskottet föredrar av dessa två pilad 8. Jag ställer de här två mot varandra, den vinnande bifall mot avslag. Kan vi ha den propositionsordningen? Då finner jag att vi har den. Ja, för så är det inte hanterat. Då frågar jag om ni av dessa två föredrar pilad 8, den övre på skärmen, som är utskottets huvudförslag. Då räcker ni upp röstkorten nu. PS yrkar alltså avslag på den, men då tog ni ner. Nu väljer ni mellan de här två, sen ska ni få möjlighet att avslå ändå. Vi tar om det här. Nu, när jag la till den informationen var det jättemånga som ändrade sig plötsligt. Så här. PS vill ha avslag på båda. Nu kollar vi vilken av de här föredrar ni. Den som vinner kommer oavsett ställas bifall mot avslag. Så, jag förstått det som att PS av dessa två ändå föredrar pilad 8. Men ni vill ha avslag på båda. Ja. Av dessa två föredrar ni pilad 8, kongressen. Då kan ni räcka upp röstkorten nu. Tack, ta ner. Är det så att kongressen av dessa två föredrar Rebecka Forsberg 1-15? Kan ni räcka upp röstkorten nu? Tack, ta ner. Jag finner att ni av dessa två föredrar pilad 8. Då ska vi ställa den bifall mot avslag. Den är utskottets huvudförslag, men partistyrelsen föreslår ett avslag. Vi ställer en bifall mot avslag. Jag kan läsa upp den igen. Att Miljöpartiet verkar för att kräva information och varningstext i samband med resereklam som gäller flyg om flygresans påverkan på klimatet. Är det kongressens mening att bifalla detta, räcker ni upp röstkorten nu? Tack, ta ner. Är det kongressens mening att avslå detta, räcker upp röstkorten nu? Tack, ta ner. Jag finner bifall. Den ska vi ha. Ja, då har vi samma sak här som vi hade på tidigare. Nej, vänta, vi ska ha en till på skärmen. Ja, vänta. Vi ska ytterligare ett att satsa på skärmen, tror jag.
Nej, det ska vi inte alls. Just det. Okej, så här är det. De här två står emot varandra. Jag ska läsa upp dem sen. Erika Johansson 2 och Rebecka Forsberg 1, 18. Partistyrelsen föreslår besvarad på Erika Johansson 2. Jag är lite osäker på om ni föreslår om Rebecka Forsberg besvarad eller avslag. Besvarad yrkandet täcker in den. Avslag på Rebecka Forsberg 1, 18. Det här har hanterats i, om ni av dessa två föredrar Erika Johansson, så är det alltså så att det partistyrelsen föreslår besvarat, det är också hanterat så i utskottet. Det finns inget formellt besvarat yrkande inlagt i votet. Så ja, om ni av dessa två föredrar Erika Johansson, då vill jag ställa den sen i sin tur om den ska anses vara besvarad eller inte. Men det går inte att få på skärmen. Så ni är med. Vi börjar med att fråga om ni, vilken av de här ni föredrar. Föredrar ni Rebecka Forsberg 1-18, då ställer jag den bifall mot avslag. Föredrar ni av dessa två Erika Johansson, nej Rebecka Forsberg 1-18. Föredrar ni av dessa två Erika Johansson 2, då kommer jag sen fråga om den ska vara besvarad eller inte. Om den inte anses besvarad, då ställer vi den bifall mot avslag. Det är en lite krånglig propositionsordning, men det är vad jag föreslår. Finns det några andra förslag på propositionsordningar? Nej, då har vi en propositionsordning. Jag ska också läsa upp dem, det har jag inte gjort. Den första lyder att Miljöpartiet verkar för att all form av subventionering av flygplatser i områden med goda tågförbindelser avvecklas. Den ursprungliga satsen i motionen lyder att Miljöpartiet verkar för att all form av subventionering av flygplatser ska avvecklas. Av dessa två föredrar kongressen det förstnämnda, Erika Johansson 2. Då kan ni räcka röstkorten nu. Tack, ta ner. Är det så att ni av dessa två föredrar Rebecka Forsberg 1-18? Kan ni räcka upp röstkorten nu? Tack, ta ner. Jag finner att ni av dessa två föredrar Erika Johansson 2. Då ska vi fråga om ni anser den vara besvarad eller inte. Partistyrelsen föreslår besvarad och det är även utskottets förslag. Men det finns inte, texten finns inte i votet. Är kongressens mening att anse detta vara besvarat? Är det här alltså i linje med vad vi redan driver som parti? Tack, ta ner. Anser kongressen att det inte ska anses vara besvarat? Kan ni räcka upp röstkorten nu? Tack, ta ner. Jag finner att kongressen anser detta vara besvarat. Votering. Det är väldigt tydligt, men det verkar som att ni vill ha röstsiffror. Så vi tar en votering här. Ja. Då ska vi förtydliga, i och med att det är besvarat yrkandet vi röstar om som inte är med här. Om man nu röstar bifall, då innebär det att man anser den vara besvarad. Röstar man avslag, då anser man att man inte ska anses vara besvarad. Så. Ja, om den inte anses besvarad, då kommer jag ställa en bifall mot avslag senare. Vi förtydligar det är bra. Men det var ju så jag redogjorde för propositionsordningen från början. Så, det är en omröstning igång, så att rösta på. Bifall betyder besvarad, avslag betyder ej anser besvarad. Är det någon nu som vill rösta som inte hunnit göra det? Nu har omröstningen pågått i mer än en minut. Kan jag avsluta omröstningen? Jag finner att jag kan göra det. Ni har ansett denna vara besvarad med 150 röster mot 81 röster. Så, det betyder alltså inte bifall, utan nu tar vi inte upp den här om den ska ställas bifall mot avslag i och med att ni anser den vara besvarad. Nu står det bifall där när jag klickade i det, men det var ju så omröstningen hanterades. Så vi kan rätta det där i votet i efterhand. Då ska vi gå vidare här. Det är ju många, ni gillar att motionera om flyg har vi märkt. Då har vi...
ska vi se. Vi har... Den vill jag ta. Ja, jag har skrivit så mycket på pappret så det är lite oklart vilken text som hör till vilket yrkande. Jag förstår det som att PS har yrkat avslag på denna. Nej? Ni har inte tagit ställning. Partistyrelsen har inte tagit ställning, vare sig bifall eller avslag. Tyst i salen. Jag vill ställa den här bifall mot avslag. Den är också utskottets huvudförslag att bifalla denna. Det, vad jag kan se står den inte mot något annat. Men man får ju hojta om man vill ha en annan propositionsordning. Ja, då ställer vi den här bifall mot avslag. Då frågar jag om det är kongressens mening att bifalla detta. Att Miljöpartiet verkar för minst en dubblering av skatten på långväga flygresor, till exempel till Thailand eller USA. Vill ni bifalla detta, räcker ni upp röstkorten nu? Tack så mycket. Vill ni avslå detta, räcker upp röstkorten nu? Tack, ta ner er fina bifall. Ja, just det. Den ska vi ta först, såklart. Den. Ja, då har vi en till att-sats. Tyst i salen nu. Det är en till att-sats här som är ett tillägg. Det är utskottets huvudförslag. Det står inte mot något annat vad jag kan bedöma. Ja, det är lite otydligt även här för mig. Jag borde ha kollat det här ännu mer noga innan. Men vad är PS förslag? Partistyrelsen föreslår bifall. Ja. Då ska jag läsa upp den så ställer vi den bifall mot avslag. Att Miljöpartiet verkar för att Swedavia i närtid får ett uppdrag liknande Systembolagets där de ska arbeta för att minska den skadliga effekten från flygresor genom bland annat minskat flygande. Är det kongressens mening att bifalla denna att-sats? Räcker ni upp röstkorten nu? Tack, ta ner. Någon däremot räcker ni upp röstkorten nu? Tack, ta ner. Jag finner bifall. Vi har ytterligare en som är kongressens huvudförslag. Alma Talborn 11. Ska vi se. Vad är partistyrelsens förslag här? Förlåt mig, men... Ni har inte gjort något ställningstagande i partistyrelsen. Utskottet föreslår bifall. Jag ska läsa upp den så ställer vi en bifall mot avslag. Jag kan inte se att den står emot något annat. Kan vi ha den propositionsordningen? Ja, det kan vi. Då ska vi läsa upp den. Att Miljöpartiet ska verka för att förbjuda alla flygbolag att använda någon typ av bonussystem där mycket resande gynnar kunden, till exempel i form av förmånligheter eller rabatter på flera flygresor. Är det kongressens mening att bifalla denna? Räcker upp röstkorten nu? Tack, ta ner. Vill kongressen avslå? Tack, ta ner. Jag finner bifall. Då har vi gått igenom de som var huvudförslag från utskottet. Vi har lite kvar. Nu ska vi se. Den har ju fallit. Yes. Här har vi ett yrkande som är återyrkat. Nej, vänta. Den här borde vi också haft uppe. Nej, den är behandlad separat i utskottet ser det ut som i anteckningarna. Så då ska vi ställa den separat. Utskottet föreslår avslag och avslag också partistyrelsens förslag. Men den är återyrkad och den lyder att Miljöpartiet verkar för en rejäl höjning av flygskatten i kombination med införandet av regionala undantag. Jag vet att vi kommer få ordningsfrågor här, för ni biföll en nästan identisk yrkande igår. Men vi har, som sagt, vi tar ordningsfrågorna sist om de väcks.
Vi kommer ställa den här bifall mot avslag. Är det kongressens mening att bifalla denna? Räcker ni upp röstkorten nu? Tack. Ta ner. Vill ni avslå denna att-sats? Räcker ni upp röstkorten nu? Jag finner bifall. Och då är det så här, den här är ju snarlik det vi biföll igår på den andra motionen. Jag har inte kollat, men ordagrant är identiskt samma. Jag tror det. Och det gör ju att jag tror att vi inte behöver lyfta några ordningsfrågor om detta. För ni har bifallit två saker som är samma sak. Ska vi se. Ja, just det. Vi tar de här i klump då. Ja, då har vi tre yrkanden här som jag tänkte kolla om vi kan ta i klump. De här i utskottet föreslår avslag. Partistyrelsen föreslår avslag. Jag frågar först, kan vi ta de här i klump? Är ni okej med det? Ja, nu får ni rösta med röstkorten på propositionsordningen. För det var några skrik ja och några skrik nej. Kan vi ställa de här i klump? Vill man det kan man räcka upp röstkorten nu. Tack, ta ner. Vill man ta dem var för sig kan man räcka upp röstkorten nu. Tack, ta ner. Jag finner att vi kan ta dem i klump. Aha. Nu, den där bara trollar vi bort för den har vi redan besvarat. Det är mitt fel att den låg kvar där. Men det är de här två vi röstar om då i klump. Då är det utskottet vill avslå, partistyrelsen vill avslå men de är återyrkade. Ni har godkänt att ta dem i klump. Vill kongressen bifalla dessa? Räcker man upp sina röstkort nu? Tack, ta ner. Vill ni avslå detta? Tack, ta ner. Jag finner avslag. Ställt det här mot någonting i frågan. Nej. Okej. Okay. Det är nog det här är utskottets huvudförslag. Jag tror att jag bara hoppade över den här. Den här har de inte beslutat om. Det är utskottets huvudförslag, men även annat om att begränsa reklam för flygresor, andra att-satser var ju också utskottets huvudförslag. Så det blir snarlika formuleringar om ni bifäller dem, men det är upp till kongressen. Det är partistyrelsens yrkande. Utskottets huvudförslag. Vi borde tagit den här tidigare i propositionsordningen. Nu ser ni väl. Vi tar en mikropaus så ni verkar förvånade i PS. Har vi röstat om den? Ja, det var ju jättebra att ni upplyste om det då. Var det bifall eller avslag? Det var bifall. Vad bra. Ja, vi kan återyrka typ allting på nästa. Ja, det kanske vi kan ta ett klump. Ja, okej, okay, vi kollar om vi ska ett tal alldeles strax. Eventuellt hinner vi nu en motion till. Nu ska vi se. Här ska vi börja med här. Yrkande från Axel Hallberg att Miljöpartiet verkar för att slopa fartledsavgifterna på elfärjor. Partistyrelsen föreslår besvarad. Jag vill ställa besvarat yrkandet först då, bifall mot avslag. Anser ni den vara besvarad, då har ju den ursprungliga att-satsen fallit. Anser ni den inte vara besvarad, då ställer vi Axel Hallberg 54 här, bifall mot avslag. Den lyder att verka för att slopa fartledsavgifterna på elfärjor. Kan jag ha den propositionsordningen? Ja. Då frågar jag om ni anser den att vara besvarad. Gör ni det kan ni räcka upp röstkorten nu. Tack. Ta ner någon däremot. Jag finner att vi anser denna vara besvarad. Så. Då har vi 57... Den här är samma sak. Kan vi ha samma propositionsordning först besvarad och därefter om yrkandet finns kvar ställer vi bifall mot avslag. Kan vi göra så? Då gör vi så.
Utskottets huvudförslag är besvarad och det är även partistyrelsens förslag. Vill ni kongressen anse, jag ska läsa den också, verka för att införa en skatt på fulplats ut efter återvinningsbarhet? Vill ni anse denna vara besvarad, då räcker ni upp röstkorten nu. Tack, ta ner. Vill ni inte anse den besvarad? Tack, ta ner. Finner ni att ni anser den vara besvarad? Då har vi en återyrkad. Nu ska vi se. Nu ska vi göra så här. Ska jag ta upp några i klump här kanske. 8, 5, 6. Ja. Då har vi fyra att-satser på skärmen. Partistyrelsen föreslår avslag på dessa fyra. Kongressutskottet föreslår också avslag. Så jag tänkte ställa dem i klump, bifall mot avslag. Men jag vill fråga er om ni är okej med den propositionsordningen. Kan vi ha en sån propositionsordning? Någon däremot? Ja, då röstar vi med röstkort om detta. Kan vi ställa de här i klump, bifall mot avslag? Vill man det så räcker man upp röstkorten nu. Tack, ta ner. Vill ni ställa dem var för sig, då räcker ni upp röstkorten nu. Tack, ta ner. Jag finner att jag kan ta de här i klump. Okay. Då går det snabbare att ta dem var för sig än att rösta i Vote It. Ja, så jag justerar min propositionsordning. Kan vi rösta om de här var för sig? Kan vi ha den propositionsordningen? Finner att vi har den propositionsordningen. Då börjar vi uppifrån på skärmen. Även om det inte är den ordningen de är lagda. Att Miljöpartiet verkar för att 85% av Sveriges stålbehov ska tillgodoses med återvunnet stål senast 2030. PS föreslår avslag, det är också utskottets förslag. Vill ni bifalla denna räcker upp röstkorten nu? Tack, ta ner. Vill ni avslå detta? Tack, ta ner. Jag finner avslag. Ja, men jag skyndar igenom. Hallberg 59. Att Miljöpartiet verkar för att industrier med stort energispill måste göra värme av sitt spill och kan söka statliga lån. Utskottet avslag, PS avslag. Vill ni bifalla denna? Räck upp röstkorten nu. Tack, ta ner. Vill ni avslå denna? Upp med röstkorten nu. Tack, ta ner. Jag finner avslag. Då har vi att Miljöpartiet verkar för att införa en straffskatt för industrier som inte satsar på projekt med klimat- och miljöprofil. Hallberg 58. PS avslag, utskottet avslag. Vill ni bifalla denna räcker upp röstkorten nu? Tack, ta ner. Vill ni avslå denna? Jag finner avslag. Och då har vi den sista här. Att Miljöpartiet verkar för att inkludera sig det som dör av luftföroreningar i Trafikverkets nollvision. Utskottet säger avslag, PS säger avslag. Är det kongressens mening att bifalla denna? Räcker upp röstkorten nu? Tack, ta ner. Är det kongressens mening att avslå detta? Tack, ta ner. Jag finner avslag. Då tar vi voteringen efter. Vid ett annat tillfälle, för nu ska vi ha språkrörstal. Varmt välkommen Per Bolund. Tack. Tack så jättemycket. Partivänner, miljövänner. Jag skulle vilja be er att börja med att ta ett djupt andetag. Det andetaget fick ni från växterna på våran jord. Ta nu ett till andetag. Syret ni har nu i era lungor, det kommer från livet i världshaven. Och när ni går ut härifrån kongresshallen så vill jag att ni spanar er omkring efter ett bi eller en humla. Humlan som du ser flyga förbi, den ger oss både vackra blommor att njuta av. Men den ger oss också mat på våra bord. Och det betalar du inte en enda krona för.
Det är något som vi får gratis varje dag. Och tyvärr så är det någonting som vi alldeles för ofta tar för givet. Syret som vi andas, vattnet vi får i kranen eller insekterna som ger oss vår mat är bara en del av det jättestora system som ger oss människor möjlighet att leva det liv vi lever. Det systemet heter ekosystemet. Och de ekosystemtjänster som det skapar, det är vårt livsuppehållande system. Naturen gör oss så många tjänster hela tiden. Helt utan vinstkrav. Helt utan motkrav. Men det är dags att vi slutar att bete oss som om vi är på en gratisbuffé. Det är dags att börja betala notan. Och de som ska betala, det är de som smutsar ner i naturens tjänster till oss. De som producerar bekämpningsmedel som orsakar bidöd. De som släpper ut koldioxid som rubbar den känsliga balansen i atmosfären. Eller de som bidrar till att arter utrotas och ekosystem skövlas. Det är de som ska betala. Men naturen är inte bara någon mysig fritidssysselsättning. Eller gulliga djur vi kan se i en naturfilm på Netflix. Naturen är själva förutsättningen för att vi kan andas, för att vi kan äta mat, för att vi kan dricka vatten. Och det är dags att vi drar en linje i sanden nu. Och att vi säger att det är vi människor som ska börja stödja naturen. Det är inte bara tvärtom. Vi måste tänka på miljön. Har ni hört människor säga det någon gång ibland? Det har jag. Men räcker det verkligen att tänka på klimatet? Var det verkligen det som alla ungdomarna som var ute och demonstrerade den 15 mars skrev på sina plakat? Tänk på klimatet. Nej, det var inte de ropen jag hörde. Det var snarare, gör något åt klimatet. Och gör det nu. En som ofta säger att han tänker på klimatet, det är moderatledaren Ulf Kristersson. Problemet där är ju att tänkandet inte verkar leda fram till någon handling. När vi från Miljöpartiet i regeringen nu till exempel slopar subventionerna till kol i kraftvärmeverken, ja, då klappar alla miljövänner i händerna. Men Ulf, han tänkte. Och han blev orolig. Men inte för koldioxidutsläppen. Han blev orolig för kolkraftverkens framtid. Så gör ingen riktig miljövän, kan jag säga. Men våra kraftbolag, de gjorde någonting mer än att bara tänka. De räknade. Och de kom fram till att det var dags att lägga ner Sveriges sista kolkraftverk. Här och nu. Och jag tror tyvärr att när Ulf Kristersson äntligen har tänkt klart, ja, då kommer det sista fossila bränslet att ha fasats ut sedan länge av oss miljöpartister. I London så finns det ett fotbollslag som statsministern som var här igår håller på. Det är inte mitt lag, men de har ett väldigt fint motto. Tottenham har mottot att våga är att göra. Och det där, det kan jag tänka på ibland när kritiken är hård och när kompromisserna i politiken känns svåra. Att våga är att göra. Om inte vi hade vågat ta steget in i regering förra mandatperioden,
då hade det varit väldigt mycket som inte hade blivit gjort. Vi hade inte haft någon flygskatt. Vi hade inte haft över 700 nya naturreservat eller någon skyddad ojnareskog. Utan Miljöpartiet i regering så hade det inte blivit något höjt bistånd och inte någon fördubblad miljöbudget. Och det hade verkligen inte blivit någon ny gymnasielag som gav 9000 unga människor en chans att stanna i Sverige. Att våga, det är att göra, mina vänner. Och jag tycker att vi ska komma ihåg det. Jag tycker att vi ska vara stolta över allt det som vi har gjort och allt det som vi nu fortsätter att göra. Vi bygger ju våran politik på tre solidariteter. Och de tycker jag att vi ska vara väldigt stolta över. Under de närmaste åren så skulle jag vilja att vi lyfter fram den tredje solidariteten ännu mer. Den om solidaritet med världens alla människor. För mig handlar det om att... Tack. För mig handlar det väldigt mycket om att satsa på de som har hamnat längst ner på stegen. De som ofta råkar glömmas bort när samhällets resurser ska fördelas. Och jag vill att vi ska utveckla tillsammans den gröna sociala politiken för utsatta människor i vårt eget land. När andra partier i samhällsbygget prioriterar att snarare lyxrenovera köket, ja då vill jag att vi ska stå upp för att golvet inte mörknar. Så att de som har minst resurser riskerar att trilla ner i källaren och fastna där. När vi går till val nästa gång, då ska vi göra det med en politik som bygger ett grönt hus för framtiden där alla är välkomna in och alla har en plats. Jag är en oroad optimist. Jag är oroad för att jag ser att klimatkrisen den är redan här. Vi ser den runt omkring oss. Förra sommarens skogsbränder, ja, de började härja redan till påsklovet i år. Grundvattennivåerna sjunker nu när de borde fyllas på. Vi vet att vi har så mycket som vi behöver göra. Så mycket som måste ställas om. Och vi har så kort tid på oss. Men jag är också en optimist. Vi har redan kunskapen, tekniken. Vi har förutsättningarna för att bygga ett fossilfritt samhälle. Vi kan lösa klimathotet om vi bara orkar och vill satsa tillräckligt mycket på det. Och när vi väl satsar så kommer det att gå både fortare och lättare än vi kanske tänkt oss. När jag var liten så hade vi fortfarande oljepannor i våra hus. Men vem saknar egentligen oljepannorna idag? Samtidigt som klimatet förändras så ser jag också hur så mycket annat i samhället förändras. Vi är ju många som under lång tid har försökt att få upp klimatfrågan på dagordningen. Och ofta till människors ve och löje. Men nu har det hänt någonting. Någonting stort och omvälvande håller på att hända runt om i världen och i Sverige. Och människor nu över hela Sverige tar aktiva beslut i sin vardag för att minska sina utsläpp. De väljer vegetarisk mat. Tågresandet bara ökar. Och flygresandet, det börjar nu att minska. Miljö och klimat drar nu ifrån som den fråga som svenskarna oroas allra mest för inför framtiden. Och det är också den allra viktigaste sakfrågan i valet till Europaparlamentet om ett par veckor. Och det här innebär att vi i den gröna rörelsen också kan arbeta på nya sätt. Jag tror att vi har passerat stadiet där vi hela tiden måste övertyga människor om att klimatet är vår tids största ödesfråga. Verkligheten talar nu för sig själv. Det är nu vi måste fatta de avgörande besluten.
Och förutsättningarna för att göra det har aldrig någonsin varit bättre. Nu längtar människor runt oss efter att få vara med och bygga upp ett klimatsmart samhälle. Vår uppgift, tycker jag, är att ge dem möjligheterna att också göra det. Att få vara en del av lösningen. För engagemanget för klimatet, det finns nu. Och människor, de vet att vi har kunskapen, vi har erfarenheten, vi har passionen för att rädda klimatet. De knackar nu på vår dörr, för de vet att vi har hållit på med det här längst. Och de ska veta att deras parti heter Miljöpartiet de gröna. Vårt parti har ju gjort en helt unik resa. Vi har skrivit politisk historia. För första gången så har vi suttit i regering, genomfört den gröna politiken. Vi sitter kvar i riksdagen och nu har vi återigen tagit plats och för den gröna rösten i den andra rödgröna regeringen. Och här vill jag särskilt tacka en person. Jag vill tacka dig, Gustav, för att du har väglett oss på den här resan och för att du har gjort det möjligt. Och utan dig så är jag säker på att vi inte hade klarat det här. Så tack, Gustav, för allt ditt slit och för din entusiasm. Men efter valet i höstas så har det ju hänt mer i svensk politik än vad det har gjort på väldigt länge. Och ni minns ju alla att processen för att bilda en regering, den var seg, den var utdragen. Men faktum är att det nog behövde ta sin lilla tid. Särskilt när vi nu ser resultatet. Och visst, det finns mycket i januariavtalet som vi inte har tagit med oss in i förhandlingen. Det är ju ingen statshemlighet att vi inte gillar avskaffad värnskatt eller fria hyror. Men samtidigt så visar den här segdragna processen också vad alternativet var. En regering stödd av högerextrema, främlingsfientliga krafter som slaktar Sveriges miljöarbete. Och nu har vi istället ett samarbete för anständighet som gör att vi nu kan driva igenom mer stark grön politik. I januariavtalet så har vi fått med att staten ska ge ut gröna obligationer för att finansiera omställningen. Vi ska bygga höghastighetstågen och satsa på järnvägen i hela landet. Ja! Vi har skrivit in och kommit överens om att vi ska säkra resurser för att förstärka anslagen för skydd av värdefull natur. Klimatdeklarationer ska göras på alla nya hus så att vi kan minska klimatpåverkan när vi bygger. Som första land i världen så inför vi nu ett förbud mot att leta och utvinna kol, olja och fossilgas i Sverige. Om bara 11 år så kommer det inte längre vara tillåtet att sälja nya bensin- och dieseldrivna bilar. Och det här är bara ett axplock. Det är en radikal miljöpolitik som vi ska genomföra tillsammans under de närmaste åren. Det är en politik som vi kan vara stolta över. För nu gör vi världens bästa klimatpolitik ännu bättre. Men nu är det upp till oss. Det är upp till oss själva att se till så att det också blir så här, att det genomförs. Tillsammans så vill jag att vi ska ge människor hopp och verktygen de behöver för att ställa om samhället till att bli hållbart och också fyllt med grön solidaritet. Det första stoppet på vår nya tågresa, det är den 26 maj. Och då ska vi plocka upp 2-siffrigt med väljare i valet till Europaparlamentet.
Och efter det, då ska vi fortsätta att regera och vi ska genomföra grön politik som gör skillnad i vardagen. Men vi måste också utveckla mer och ny politik. Och ett sånt förslag som jag vill presentera här idag, det är att alla nya hus som byggs ska ha solceller på taket. Det här har redan prövats i Kalifornien och Frankrike. Vi vet att det fungerar och det är dags att göra samma sak här i Sverige. Alla nya hus ska producera ren förnybar el. Och varenda kåk som byggs ska vara ett nytt steg på vägen till det fossilfria samhället. Men vi ska också utveckla mycket politik tillsammans. När många i samhället jagar efter snabba klick, då ska vi svara med långsiktighet. Genomtänkta förslag som bygger förtroende och som vi formulerat tillsammans med varandra i partiet. Under de senaste veckorna så har den vanligaste frågan jag har fått: vad ska du göra för att Miljöpartiet ska få luft under vingarna igen? Och jag tycker egentligen att den frågan är helt felställd. Hos oss i Miljöpartiet så formuleras inte politiken av bara ett eller ens två språkrör. Den utvecklas av många medlemmar tillsammans. Och jag är så oerhört stolt att ni har utsett mig till att få vara del i en sån folkrörelse för en grön framtid. Tack så mycket för det. Så nu ska ni snart få fatta de sista besluten innan kongressen är slut för den här gången. Men innan vi gör det så vill jag att ni också tänker er framåt i tiden. Till valvakan som vi ska ha tillsammans om drygt 3 år. Mycket kan hända på några år, särskilt i politiken. Men få saker händer av en slump. Samhället förändras och politiken förändras med den. Om 3 år, då har vi fortsatt vinden i ryggen. Stödet för grön politik har fortsatt att bara öka. Och det kommer visa sig i ett fördubblat valresultat. Och runt om i hela landet så kommer det att skålas i ekologisk champagne. För att vi har tagit oss tillbaka in i alla de regioner, landsting och kommuner som vi just nu är på en tillfällig paus ifrån. Vi ska tillbaka! Tack så jättemycket, mina vänner. Miljövänner, planetskötare. Jag vill att ni tar ett till djupt andetag tillsammans. Och jag vill att ni ska känna att det finns hopp. Det finns hopp både för den här planeten och för vårt parti. Och jag vill att ni ska komma ihåg att våga, det är att göra. Och vi vågar. Nu gör vi!
Tack så mycket. Det är för sent att rädda jorden. Det är inte för sent. Om vi bara bestämmer oss för det. Ibland känns det som att världen är så orättvis. Det är den. Och det måste bli slut på det. Kommer det att finnas en framtid för mig? Självklart. Men vi måste kämpa för den. Tillsammans. Här och jag möts av mycket frågor och oro. Men framförallt av ett oerhört engagemang. Det finns många utmaningar för oss alla framöver. Men de går att lösa så länge vi kämpar och gör rätt val. En röst på Miljöpartiet är en röst för klimat, miljö, demokrati och mänskliga rättigheter. Rösta grönt i EU-valet den 26 maj. För din och min och framtidens skull.